Sportmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas, you got this. God morgon, hjärtligt välkomna ska vara till Fotbollsmorgon 9 april, vecka 15, David Fjäll, Jesper Hoffman och Robin Berglund. Och då vill jag bara säga så här, gänget är samlat. Ja, men exakt. Fan vad härligt. Ja. Man har ju saknat er. Detsamma. På ett sätt som ni inte förstår, tror jag. Nej, vad är oss du har tänkt på när du... Ja, åker båt. Ja, exakt. Ja, oh, Jesper. Mm. Jag har låtsats att mannen bakom har varit någon av mig och Robin. Exakt. Mm. Eller båtföraren. Ja, exakt. Ska ditåt. Ja. Ja, hur mår ni? Jo, men det är bra. Det är hopp om livet. Det var ju en otrolig allsvensk kväll igår. Och en häftig internationell kväll ikväll då med Champions League. Så att är man fotbollsnörd då gillar man det här. Ja. Vet ni vem som har namnsdag idag? Hubertus. Otto. Otto. Jaha. Grattis. Ja. Ja, han är här ute. Och det är ju den bästa Otto vi känner till. Topp tre. Rehagel. Ja. Just det. Ja. Har vi väl han gillar det också. Ja. Han heter Rosengren. Nej. Mål-Otto. Mål-Otto. Ja. Och han hette inte Otto. Nej, nej, han gjorde inte det. Ulf Ottosson. Men visst har dragit storyn om när han kände sig het. Ja, men jag tror det, men du får dra den igen. Ja, men han gjorde ju massa mål i Degerfors. Och på den tiden var det ju telefonsvarare. Just det. Så att han ändrade ju meddelandet från svenska till engelska. Hello, you reach goal, Otto. Jaha. Det är ju jävla bra. Men det är ju bra. Eller hur? Alltså, hello, this is small, Otto är ju mycket mer förvirrande. För hans internationella mal. Kontakter. Aha, mal. Han gick aldrig utanför Sveriges gränser, va? Nej, var inte. Nej, det var nog bra. Det var kul om han hade gjort en grej av att han var go-lotto när han skrev på för någon klubb utan hals. Det var total katastrof. Ja. Tydligen då... Det är en sån gubbe man kan liksom se framför sig. Det hade varit bedrövlig utanför Sveriges gränser. Men väldigt bra i allsvenskan. Ja, ja, precis. Vet ni, om ni får gissa ett jobb han har då? Idag? Ja. Jag vet inte varför det här är nu. Nej, men en fotbollsspel. Han är målare. Ja, nästan. Snyggt! Ja, ja, målar-lotto. Ja, men många... Helt given, alltså han hade, varför bara, jag ska bli målare, hur kassan ja, är nu, nu fattar jag kopplingen. Ja. Alltså, så jag kan behålla min telefonsvarare. Vad sa du? Alltså jag är inte så glad i att måla, men det är väldigt viktigt för mig att få behålla min telefonsvarare. Han jobbar inom Bergslagens räddningstjänst. Mm, det känns ju helt givet. Och tidigare i år så firar han 25-årig tjänstgöring. Oj, har varit igång så länge alltså. Ja. Uppar vi våra kollegor som har gjort uppnått 25 års tjänstgöring. Och tack för engagemanget. Och här är ju mål-Otto. En utav dem. Ja, precis. Inte en susning. Nej, men man vet inte hur de ser ut. Jag hade kunnat ta kvinna. Nu har jag inte briller på mig. Men kvinnan till höger där. Hade inte mål-Otto som frilla? Skulle kunna vara. Eller? Ja, ja. Jag tror att det är hon. Det är därför han trivs på jobbet. Ja, verkligen. Otto är i påsen där längst fram. Man har ingen aning var Otto är. Nej. Nej. Det är sån where's Waldo? Men jag skulle tro att mål-Otto är bakom den kvinnan. Ja. Men det är ändå. Det känns. För, jo, men det är det nog. Ja, nu. För de som spelade fotboll i högsta ligan på 90-talet. De jobbade ju med fördel som brandmän också. Just det. Det var ju jättevanligt. Och Bosse var polis. Ja. Men ja, liknande yrke. 1-2 människor. Ja, precis. Ja, exakt. Det var svar det under match. Den här dartmatcherna har jag noterat att ni håller på mycket med. Ja, vi är igång med en kupp här bakom kulisserna där ingen av er medverkar. Men den går mot ett slutspel nu då. Jag har inte gjort en jättegrej av det på sociala medier. Är det för att det går dåligt för dig? Nej då, jag är vidare. Jag kommer inte ha något med titeln. Jag kommer ta mig till kvartsfinal. Jag skulle kunna skrälla mig till en semi. Men vi har ju Axel som är favorit. Det är lite orättvist med Axel. Han har jävla långa armar. Han sätter den bara lite. Eller hur? Han måste ju bara kunna placera den. Ja. Så det är lite orättvist. Men han är vass där. Och sen har vi Viktor Enberg som är leder Eurotalk. Ibland sitter i den här studion. Men framförallt är med och producerar. Han är ju favorit skulle jag säga. Sen är Sabri oväntat vass. Eller det har ju en del med.
Att han är grek, eller? Nej, det vet jag inte om det, om finns... du har någonting med gamla... Nej, men han har ju skön känsla liksom. Han har bra touch i grejerna. Så att, jag mötte honom. Det var en tuff drabbning, ska sägas. Det är ju lurigt. Vi spelade lite... Nu hade ju, nu får ju Axén stänga av. Då, men en vanlig dartmatch går ju från 501 neråt. Och så ska man gå ut på dubbel. Mm. Vi kör ju från 301. Det tar ju så en jäkla tid från 501. Som tennis. Man kan inte spela en hel match. Nej, man kan inte spela fem set. Det går inte. Så det tar väldigt lång tid. Så vi går från 301 och så behöver man absolut inte gå ut på dubben. Men utan det är så här, har man åtta kvar, då ska man gå ut på en ren åtta. Ja, eller dubbel fyra. Mm. Det går också. Det går också. Mm. Men det är ju väldigt svårt att sista. Och så lite nerver på det. Och så har man alla här på kontoret som skriker och tjovar och kymmar. Så det är lite stressigt mot slutet. Man har haft en match där man har haft så här 15 kvar och så har den andra 120. Och så har den gått i kapp och flaxat in. Jag mötte ju Kalle Hultin som sitter bakom spakarna just nu. Och det är ju en kass jävel, måste sägas. Men han lyckades ändå sprattla till och ta ett set. Men jag tog honom. Men han är ju känd för flyt. Lite så. Du, så här är det. Till lite viktigare saker. Barncancerfonden. Mm. Kan inte du hålla? Eller? Vi kan hålla tillsammans. Ja, vad fint där. Nu har vi en grej att presentera. På fredag är det fotbollströjfredag. Snyggt. Det har ni inte missat. Ta på ditt lags fotbollströja och skänk pengarna till Barncancerfonden. Men du har ni bestämt vilken tröja ni ska på er? Ja. I mån om att hitta så har jag en favorit och sen har jag ett fallande skala. Har du? Mm. Ja, jag har bestämt. Ja, vad härligt. Vilken ska du göra? Ska man säga det? Nej, det tar man på fredag. Mm. En liten överraskning. Men om man inte ses? Ja, men... Mm-hmm. Jo, men vi kommer lägga ut här på sociala medier. Det blir en liten happening här på... Okej, du får berätta vilka du väljer mellan då. Nej. Men kan du inte hålla på det? Om jag hittar min favorit så blir jag så glad bara. Okej, om du får välja... Du får berätta vilka du väljer mellan. Men du får inte berätta vilken som är din favorit. Nej, men okej, då kanske jag köpte ju en Dortmund 98 till farsan, så jag kanske kan låna den då, när han fyllde 60. Jag kanske inte heller kommer att välja den här, jag kommer inte heller välja min Chelsea-tröja som jag fick av en surfande kille som dejtade min syrra i mellanstadiet, som han gav som säkert. Det var en sån flörta in sig hos familjen present. Ja. Den är nog för liten, är jag rädd. Var det någon namn på ryggen? Nej, men det här i alla fall i Gudjonsen-tider. Mm. Så hade jag valt ett namn hade jag nog valt det. Och sen hade jag heller inte valt min... när AIK mötte Kallehälls FF i någon jävla uppvisningsmatch 92. Och det är någon spelare som jag inte riktigt, fortfarande inte riktigt säker på. Var det Puman då? Alltså, ja, med haklappen eller? Mm, ja. Då är det inte 92, för det är fan inte Puma. Jag ska skicka en bild på den, får ni avgöra när det här är. För det är i alla fall en aktiv spelare, tror jag. Ja, coolt. Mm. Så de kommer jag inte ha. Något. Och du då? Jag vägrar säga om inte han berättar. Jag sa ju jättemycket nu. Nej, men du drog ju bara så här, den här, men den ska inte. Men säg vilken du inte ska ha. Jag ska inte ha den signerade inte tröjan utav Zlatan Ibrahimovic. Den har du alltså. Ja. Den är mäktig. Mm-hmm. Jag vill bara droppa den. Ja, det var snyggt. Ja. Är det någon tröja man vill ha, så är det ju den här dock. Ja, och grejen är att den här kan man vinna. Har chans att vinna. Det är så att om man swishar 100 kronor till 123-9020991 så har du chansen att vinna en signerad, den här signerade tröjan utav, som är signerad av Janne Andersson. Och skicka gärna en skärmdump till oss på Instagram, Twitter eller mail fotbollsmorgon@dobb.se, så kommer vi lotta ut en vinnare där. Mm. Och pengarna går givetvis då? Ja, det är Barncancerfonden. Men, det går inte till resan till Glasgow. Nej! då ryker sändningstillståndet. Men för att om du har en liten golvfirma och sen så sitter den här på i repan eller något. Mm. Vilken bra... Alltså om man bara ska eller bara... Bergslagens räddningstjänst. Ja, eller hur? Målottos där och sen så den här bredvid. Mm. Agree. Ja. All right. Så att in och swisha och liksom minst 100 kronor är ju, om du känner det tät nu när inflationen dyker och räntorna snart dyker ner och bostadsmarknaden. Lägg ner den då. Exakt, eller två. Mm. Du, apropå Lidingö och nollor, har ni sett det där sjuka klippet i debatten mellan någon Lidingö-politiker och någon er? Jävligt roligt alltså. Där ni där ute sitter och gnäller över att ni skickar ut
massvis med pengar över landet för att det, ja, det är det utjämningssystemet som man inte har haft bra koll på. Ja, men precis. Och att han tycker inte de ska hålla på att bygga skateparker eller andra grejer för pengarna, utan det ska vara riktiga grejer. Det ska de inte hålla på med. Det ska vara riktiga grejer för våra pengar. Ingen ska åka skateboard. Vad säger du? Ingen som kan åka skateboard. Jag tycker också jag får ge honom en sån här park en gång. De går ju alltid med skateboarden i handen. Det är ju så, för ingen kan ju rulla på den. Det går ju inte, för då ramlar man ju. Det är världens sämsta fordon. Det är så värdelöst, så där är han ju rätt ute. Den gode politiken från Lidingö. Det är också ett väldigt dåligt exempel med just snowboard. Det är sån jävla skitsport. Ja, helt med. Men hans, och snowboard är fan ännu värre. Men då, ja, det är faktiskt de två mest stillasittande sporterna. Och så bara tar de upp alldeles mycket plats överallt. Ramla i liften. Ja, ramla i liften, och så åker de så här över hela jävla pisten. Men comebacken utan Skånesnubben är ju magisk. Om det inte vore för Stockholm hade Lidingö varit en öde ö där man kunde spela in Robinson. Det var bra koppling. Jävla alltså. Bra. Nej, de där skulle man ju vilja bara föra samman och kanske prata fotboll eller fan vad som helst. Ja, en skön duell. Ja. De gillar varandra, tror jag. Verkligen. Låt oss rulla vidare i programmet och prata lite om spelade matcher. Och jag körde ju treskärmsracet igår. Oj, ja. Va? Mm. Då har du alltså inte sett någonting. Jo, men huvudmatchen var ju såklart. Där. Ja. Så att det ju, var ju Djurgården-Häcken. Ja. Herrejäklar. Vilken match. Ja, egentligen så är det ju, eller så här, hade vi sagt det om det inte vore för upplösningen? Jo, men det tycker jag ändå, det är två lag som imponerar på mig. Det är två bra lag. Man aktar sig, men ändå inte, för att dra tidiga slutsatser. Mm. Men vi har ju ett lag som redan har lyft pokalen. Och sen har vi, tycker jag, det sa ju Fabbe, tror jag, i något införprogram här, att det kommer nog vara ett gap mellan trean och fyran i år. Och den känslan får jag efter att ha sett den där matchen i alla fall. För där tycker jag att det är två lag som sticker ut kvalitetsmässigt. Det är ju två bollskickliga lag. Och framförallt två lag som vill framåt. Ja. Sen lite på olika sätt. Häcken blir ju tillbakatryckta i början på andra, såklart, eftersom de är i underläge. Men de har ju ett omställningsspel i sig där de fyller på med många spelare. Men jag tycker det var en häftig match där, ja, slutet såklart gör att det blir väl, när vi summerar den här säsongen, årets match. Ja, ja, precis. Man hoppas ju inte det. Nej, hoppas det kommer mer av den där varan. Ja, det var ju så här. Nu ska vi inte prata om tifot, men vi kan titta på det. Mm. Och så säger vi ingenting om det. Mm. För att igår blev det ett jävla liv när vi lyfte ett bra tifo. Jag vet inte om du hör det, men jag tyckte bara att jag önskade att det skulle vara... kanske skruva ner överorden lite. Att alla är på sexan av femman på hyllningsskalan till sig själva. Jag tycker, man kan titta på det och berömma det ändå. Det är fortfarande svinimponerande. Men alla behöver liksom inte gå upp i brygga varenda match. Då har man inga ord kvar sen. Okej, okay, igår så blev man utsedd då till vår konstkännare. Så att med rätt nyans, vad säger Robin om det här tifot? Jag sitter ju bakom det där röda där. Ja, det är, ja, det är ganska mycket rött. Ja, det är sant. Men det ser att de har ju, det var snyggt, tycker jag, att de använde ju pressläktaren. De målade in oss också. Ja, alltså vi lyfte ju ingenting då. Men de hade målat in pressläktaren så att det inte skulle bli ett hål där. Det var ju smart. Aha. För det är ju problem när man gör vågen, till exempel. Så dör ju den ofta på pressläktaren. Men den ska alltid dö. Ja. Det är bra. Ja, det är väl... Det är ju inte... Det är ju helt okej. Det är ju stort, liksom. Man får jobba med det man har, men ribban är väl lite för hög. Det är ju mäktigt att hela arenan är involverad, och jag gillar ju... alltså, det är ju snyggt med deras klubbmärke, och sen så är det Stockholmssköllen där, va? Men... det är för jävla fult på kortsidan. Ja. Det ser ut som en sån vattenrutschkana utomlands. Jag tycker det är ett snyggt tifo. Ja. Det måste jag säga. Ändå. Men just den var väl lite svagare kanske, men otroligt mäktigt med de två emblemen. Ja, så är det. Men det måste väl finnas utrymme att säga att det man trodde på mer. Allt är helt. Jag menar det. Det är alltid makalöst bra. Det kan man faktiskt. Nej. Sen är inget fult. Det är väldigt viktigt. Det här är högklass, men det finns olika fult. Nivåer. Jo, kanske då. Men det finns olika nivåer, men det är inslag av bra saker och inslag av mindre bra saker. Men Mjällby hade inte en bild på löken. Ja, det var inte mer. Men det var rätt borta tifra som bara såg ut som att någon hade hällt papper över en människor som inte ville ha papper över sig. Okej. Så kanske det var. Men löken, tror jag, han firades ju i deras hemmapremiär. Alltså tackades av. Jag får uttala mig.
Vad säger du? För uttalar jag mig. Du ska göra det. Det är hur långt som helst. Okej. Sen så är det ju så att det finns ju en liten situation i slutet av matchen. Straff eller inte? Nej, men det är klart inte straff. Men vi har ju problem med den här entrégen. Och jag tycker att när man kliver in i ett slutskede av en match, då ska det ganska mycket till att man blåser straff för hands. Mm. Och det går inte ens att se på reprisen om bollen tappar handen. Nu är det ganska tydligt att det är linjedomaren som väljer att döma den. Det är ju inte Hakim som gör det. Men liksom när en back, man ser ju verkligen, det ser man ju, att han gör allt i sin makt att stoppa undan handen. Det ser man ju väldigt tydligt liksom, i sin konstiga rörelse. Att okej, nu kommer ett skott, jag ska försöka täcka det, men jag ska göra allt som står i min makt att inte ta det med handen. Och så hittar de ändå, de gräver fram en handsituation där. Stinsen ville vara, han ville in i matchen. Lura inte mig. Och i 90, alltså matchbrut 90, att hitta den straffen då, nej, men det är klart att det är horribelt. Sen tröd Djurgården. Och det är sjukt att han blåser av också alla Kim i 95. Mm. Förlåt den här går 20 sekunder till, så gör Djurgården 4-3. Yeah. Mm. Det är ingen snack om saker. Hade en liten peng. Hade en peng för det. Djurgården hade gjort mål ändå, även om det inte hade blivit hans där. Så hade det blivit hörna där istället, och så hade Djurgården gjort mål. För då, Häcken är i det mentala där, att de hade kunnat skicka in oss tre på topp på slutet. Att de är helt, de vet inte var de är. Nej. Så att det blir ju mål, oavsett i ett sånt scenario. Men irriterande för Häcken, men imponerande av Djurgården att fullständigt... ja. Mm. Jag tänkte bara en grej som... Vad tycker du om straff? Det är klart att det inte är straff. Men okej, okay, får jag bara säga en sak då? Mm. Att som jag ser den situationen, utan att kunna handsregeln, vill jag börja med att säga det. Mm. Så är, han gör ju en målvaktsutrusning och räddar bollen med handen. Mm. Alltså som avslutare så tycker jag ändå... Det var lite som med AIK-straff. Att jag fattar att nu pratar jag mot regelboken nu som jag inte har koll på. Men i ett parallellt universum så är båda de situationerna en räddning med händerna. Men tar det på handen då? Jag tyckte det, men... Men så här är det. Gör han det frivilligt? Alltså så här, om någon springer fram mot en boll så här. Mm. Och så då, träffar han en bakom. Och sen så när han slänger sig. Mm. Det är, ingen slänger sig ner så, utan då kommer armen upp så här lite grann. Och den är inte i kroppen. Mm. Så här, det är inte så att han försöker rädda bollen så. Alltså aktivt göra det. Han försöker ju rädda bollen. Med kroppen. Ja. Men det är ju inte så att han försöker rädda det med händerna. Nej, men det är inte målvakt. Han gör sig inte större med händerna, det vet jag. Och då är det ju så här, söker han aktivt bollen med sin hand, det gör han ju faktiskt inte. Och då tycker jag liksom, i det läget, som jag lärde mig en gång i tiden, så här, då är bedömningen så här, försöker man aktivt ta bollen med handen, eller är det bollen som aktivt söker handen? Mm. Det var liksom hans regeln under rätt många år. Visst, det finns en bedömningssak i det. Men nu har vi hamnat i ett läge där allting är hans. Ja. Och då, varför är det det då? Jo, det är för domarna vill ju ha var. Exakt, det är min känsla. De, så här, aktivt så gör de massa konstiga grejer och det blir som strul med det här. Så att snart kommer någon säga så här, fuck it. Vi måste få hjälp med de här grejerna. Mm. Men skitsamma, vi behöver inte gå in på den diskussionen. Det jag tänkte på som var som blev så märkligt runt hela straffen också, det var ju att det infann sig en stämning på arenan när Danielsson gick upp och skulle ta straffen, som att nu måste vi vara tysta så att vi inte stör honom. Ja. Att det blev nästan knäpptyst inne på arenan. Att det blev ju nästan mer, liksom, måste blivit än mer anspänning för Danielsson. Mm. Alltså, det är knäpptyst. Mm. Han har ju liksom egentligen allt att torska i det läget. Och det är ja, men den skallen han har och, liksom, och hur han berättar också att ja, men han har säkert koll på vad jag slog min senaste straff, alltså typ mitt i. Och han kommer nog inte tro att jag slår en mitt i igen. Så jag slår en mitt i. Alltså det är ju, alltså slå en straff mitt i mål, om han hade stått kvar. Tänk så här, men han brukar stå den mitt i kassen och bara fånga den så här. Då hade det ju varit jordens antiklimax. Alltså det är så coolt. Han gjorde ju det mot Göteborg, och jag förstår inte varför fler spelare inte väljer att stå i mitten. Alltså målvakter stå kvar. Ja. För att då står man ju också som en idiot om den rullas in på sidan. Okay. Alltså det blir ju... Ja, det här är min gamla käppes för 2 år sedan, tror jag, tog upp det här. Jag tror att han lägger den i mitten för att han ser att han rör sig åt något håll också. Ja, han sa innan att han hade bestämt sig att han ska lägga den i mitten. Han hade bestämt sig innan. Ja. För att han sa att han la den där förra matchen, och nu kommer han inte tro att jag gör det igen. Ja. Så därför slår jag den där igen.
Men det är ju, alltså jag imponeras nog jävligt av honom. Och alla säger så här, men försvarare är mycket sämre i avslutsläge. Försvarare är inte vana vid de här lägena och så vidare och så vidare. Han är ju hur cool som helst vid straffsituationen. Men man hade velat grotta ännu mer i sig, liksom hur pressat det ändå är. Det är ju liksom 20 000 pers. Där typ 19 950 vill att han ska göra mål. Mm. Och vilken antiklimax typ om han hade missat. Ja. Fabbe har ju många vad där ute, men det där vadet ser ju faktiskt ut att sitta. Ja, just 7,5 mål på Danielsson. Jag ville ju ha den på 10-linan, men var väl snäll eftersom Fabbe skulle gå i personlig konkurs annars. Mm. Ja, han har så mycket, på... mycket dåliga vad. Ja, men 7,5 mål tror jag Danielsson kommer kliva över. Och det är... när man ser Danielsson, som jag håller som allsvenskans bästa mittback. Kanske med Malmö skubbar också där bak. Men att han inte fick en utlandskarriär. Mm. Så bra är han ju faktiskt. Han borde ju faktiskt ha kunnat spela på en ganska hög. Men coronas fel också. Ja, det var ju så. Men jag hade ändå hållit så här. Hade han fått spela i Kina där så hade det ändå varit lite tråkigt steg. Alltså han har ju en europeisk klubb i sig. Mm. Ja, ja. Nu snackar vi ingen topp 5-liga kanske. Men han, känns han inte som att han... ganska nöjd med... Ja, men gillar liksom absolut. Det här. Mm. Vara hemma. Jo. Nej, men han är otroligt bra. Och Djurgården... Ja, men båda, återigen, jag tycker båda lagen, de här lagen imponerar. Sen finns det kanske lite för mycket brister i lagen för att, alltså Malmö är ju för bra. Mm. Det ser man ju att det är kvalitetsskillnad. Men jag tror att mot övriga allsvenskan så tycker jag att de här, båda de här lagen är ett steg upp. Och det var skönt för Häcken att se dem lite tillbaka. Vilka, att de inte avgör den här matchen vid 3-0. Mm. De är ju väldigt effektiva fram till 3-0. De gör ju nästan mål på allt. Men sen har de ju chanser igen att stänga den här matchen. Med lite slarv och Djurgården har nästan gett upp. Och så kommer den här Tokmak in och visar att han kan göra mål. En klassspelare. Ja. I 80-onde typ så är det mycket närmare 5-0 än 3-1. Ja, verkligen. Alltså, det är hela tiden, och Djurgården pressar ju inte heller. De pressar ju på mittlinjen. Ja. Så det finns ingen desperation heller förrän 3-1 kommer. Och då känner man ju verkligen... att hela arenan vänder ju och verkligen så fruktansvärt mycket momentumet vänder. Mm. Jag syns att inte den, att jag inte fick in den pengen. Han inte lägger den för en 3-2 på att det skulle vända. Men du, då fick du den. Mm. Bra. Mm. Hörru du, ska vi prata lite grann om den här anfallaren då som gör två kassar. Tokmak. Ja. Mm-hmm. Det är ju där kan de ha hittat en riktigt ska vi säga fynd, eller det var inte... Men jag tror att de hade som alla refererat till i den där matchen när de mötte dem i Champions League, och även jag minns honom då hur han på egen hand hade lekstuga med Djurgården. Sen är det ganska många år sedan, och det som förvånar mig inte är kvaliteten utan att han så snabbt kommit till spel, för att han har alltså gjort en start på ett år typ. Han har spelat väldigt lite fotboll och det har varit skadeproblem och så vidare. Men att han redan är med och gör skillnad, det förvånar mig. Jag trodde kanske att man hade sett honom mer framåt maj-juni, att han skulle utmana och att de var tvungna att bygga upp honom. För det lät lite så på honom. Men här kommer han in och visar klassen. Sen är det ju bedrövligt försvarsspel på 3-1. Det visar ju också på att Häcken har ju lagt ner också vid 3-0. Alltså, att det inte finns det fokuset. Det är ju bedrövligt att man inte kliver upp där. Men han gör det otroligt bra. Bra på alla målen är han ju involverad i Tokmak här. Så att det är... uttalas han så? Ja. Tokmark. Det gjorde inte SD. De sa Torman eller något sånt där. De hade fel på två ställen i alla mål. I Sportnytt igår så uttalade de hans fel något så in i helvete. Men det är ju för att man inte tror att det är Tokmak. Nej, det är för konstigt. Inte klokt. Men det är Tokmak. Det står ju det på tröjan också. Det är ju jävla bra tryck. Det kommer nog Mark. Nej, Mack. Tokmak. Inget där. Tokmak. Ja, det är coolt. Ja. Satt de i studion då med de här headseten på SVT? Eller? Men, nej, de fick inte hem de grejerna från... Nerifrån källaren? Nej. Jag fattar. Men du, apropå inte spelat på länge. Och att man kanske har höga förhoppningar på en spelare. Mål-Otto. Jag måste också lyfta, för det har ju varit en diskussion här med målvakten i olika lag. Så dålig på fötterna. Såg ni Häckens mål, vad bra han var på fötterna. Ja. Andreas Linde. Mm. Tänkte inte på det. Nej, men oj, vad fina uppspel. Men det är bra mål. Ja, men det är bra mål. Men just det här med att många mål, det ser man ju att han trivs inte med det. Men den där dumma tränaren har bestämt att du ska sätta upp dem på både mittfältare och ytterbackar. Med svåra passningar. Mm. Men här såg man ju en målvakt som behärskade det. Och då blir det ju extremt effektivt. I synnerhet när du har sånt fint mittfält. Han skickade upp den på Gustafsson och Romeo och... Rygaard, ja, men då kunde ju Häcken ställa om direkt från målvakt, för Djurgården gick väldigt högt, men han vågade ju trä in dem förbi pressen, och då blev Häcken väldigt farlig i sina omställningar.
Och det som har stört mig med den diskussionen, utan att veta någonting ifall det är bra eller inte, att, alltså hur högt man ska värdera en målvakts fötter, så är det lite argumentationstekniskt fult av Axén och alltid bara lyfta det när det har blivit en katastrof. Alltså när man har missat bollen, när Dovin missar straffpunkten liksom. Då är det lätt att säga att vad bra att du är bra på fötterna. Men det är ju när man får se det över en hel säsong. Och även om du inte gör en sån tavla, ifall det är värt det eller inte. Liksom. Nej, men precis. Igår tycker jag, här ser man, det där kommer Häcken ha nytta av. Och det var att lyfta upp från Abrahamsson till Linde. Mm. Vad hade du på ditt hjärta? Albin Ekdal. Mm. Hade du kämpigt? Inte nöjd med honom. Nej. Alltså, och hade liksom nästan förväntat mig att han ska vara mer dominant i en sån här match. Nu är det ju, han, under rätt många år så var det, när landslaget är bra, det är det för att Albin är bra. Mm. Alltså han har ju verkligen burit landslaget. Han är en svinduktig fotbollsspelare. Jag vet inte om hur mycket skadeproblem han har eller hur hans kropp är. Men jag hade ju velat se mer utav honom. Alltså det är som att han ska vara en jävla urkraft från det där mittfältet. Är det så att, liksom, att han har passerat Zenit allt? Alltså det tog för lång tid sedan han passerade Zenit. Eller är det bara att han måste liksom varva igång? Jag tror, det får vi ju veta, det vet jag inte om vi får svaret på. Frågan är om Djurgården har råd att varva igång honom. Men det skulle kunna vara så att han behöver spela lite och komma in i det här tempot och i Djurgårdens sätt att spela. Men återigen då, de har ju Sabovic och även Mange Eriksson där bakom som de skulle kunna få in. Jag tror i synnerhet då, Sabovic ser ju faktiskt ganska bra ut i Schüllers frånvaro. Frågan är om Djurgården vågar spela Albin. För det är... han hänger inte riktigt med. Han är inte så bra som man kanske förväntar sig. Nej. I det här läget. Men jag... Han, alltså, den nivån han håller. Jag såg honom ju bara liksom... De få minuter han orkade borta mot Österrike. Då var då Sverige orkade hänga med i matchen. Mm. Det var då Sverige satt ihop som ett lag. Så jag tror snarare kanske att han behöver spela matcher. Men då får Djurgården göra en avvägning här. Om vi har möjlighet att spela igång honom. Mm. För det är ju... Vi vet ju vad han kan liksom. Mm. Jag satt och kollade på Kalmar Sirius också lite grann. Det, alltså det, Kalmar gör ju inte en bra match. Alltså det är för mycket slarv. Och det känns inte som att de har råd att kasta bort massa enkla poäng. Nej. Det behövs. De behöver få poäng på tavlan och de behöver liksom få igång på ett bra sätt. Satan vad de tappar boll på centralt mittfältet. Mm. Onödiga felpass. Gjorde de ju mot Bayern också. Ja, men, och jag blir så här, varför? Alltså, ni har bollskickliga spelare. Ni kan göra det här. Och sen så, Sirius, det är en sjuk vändning de gör. Mm. Och målet på typ det sista som händer. Anfallet innan har typ Kalmar ett läge som lika gärna skulle kunna, de gör mål på det. Och så sa de den matchen. Men 1-1 var liksom, de hade gjort byten när vi 1-0-ledning att så här, nu ska vi stänga matchen. Strax efteråt så, bam, 1-1. Då blir det liksom något mentalt att nu måste vi ställa om här. Och då tror jag att okay, båda lagen ungefär ena skrev att men 1-1, men det är klart vi ska gå för om vi får en chans. Och sen spelvändning och så 2-1 Sirius. Och om man inte bara ska prata ner Kalmar utan även lyfta Sirius så är det ju, de har ju ett fynd. Ja, igen. Ja, han heter Josef Salers. Mm. Och ytterligare en spelare från danska andra ligan. Mm. Det är ju, snacka om fyndliga. Ja. Och den här killen kan absolut bli en ny Abu Ali. Abu Ali. Mm. Och Essam i mitten där, men det exakt. Behöver man inte ta. Nej, ja, jag vet inte. Nej. Ulf Ottosson. Målot ja. Där i mitten. Goal, Wessam. Vad goal? Nu har vi goal Salers här. Men ja. Nej, men det är bra hanterat på så många sätt. Och när man kollar deras trupp med spelare som kanske inte har lyckats fullt ut på någon annan, i något annat lag. Kommer till Sirius och liksom får en andra chans i karriären. Och de lyckas få igång dem. Mm. Så att någonting gör dem jävligt bra där uppe i Uppsala. De är vassa i sin scouting. Får in spelare som passar in bra gruppen. Men jag måste bara säga det. Så moraliskt. Jag tror att det här kan. För både Sirius och Djurgården. Mm. Den här typen av upphämtning. Vändning i Sirius fall. Upphämtning i Djurgårdens fall. Det kommer ju de ha med sig hela säsongen. Alltså har ni sett Liverpools siffror sista kvarten. Det är otäckt. Mm. Och det handlar ju bara om tro. Mm. Och nu har Djurgården och Sirius fått tron. I att vi kan
hämta upp matcher och till och med vinna matcher i Sirius-fall. Det tror jag är så fruktansvärt viktigt. För att du talar om Leverkusen, att veta ja, med nej, men de var inne kvar, i det också. Nej, det är inga problem. Det är inga problem. Så ni menar alltså att typ AIK, Kalmar och Häcken kommer ha en Chelsea-säsong? Nej, där man vet att sista kvarten. De kanske också gör en sån upphämtning i underläge. Men jag tror att de här lagen stärks verkligen. Att ingenting är omöjligt. Inte ens vid 3-0. Nu kommer nog inte Djurgården ligga under med 3-0 i särskilt många matcher. Nej. Men de kommer inte sluta kämpa vid ett underläge i alla fall. Snabbt bara, guys. Det var ju mer som att spela på hemmaplan än bortaplan. Ja. Matchen var i Borås. Värnamo fick inte spela. Nästa match mot Malmö blir också där förmodligen. Ja. Bedrövligt. Ja, det är bedrövligt. Bra ordval. Nej, men då skickar vi ur Värnamo. Vill ni inte ha ett lag i högsta serien? Om ni inte kan få igång en plan, då behöver ni inte vara med. Nej. Och jag förstår att Värnamo är jätteförbannade på kommunen. Så det, som det är inte klubben, utan det är kommunen. Ja. Men Gaisen då, efter då bra raset i första, får de här pinnarna. Och jag tycker ändå att det är... De försökte inte liksom bara backa hem och försvara det de har, utan de spelar fotboll. Det är många som gör det. Ja, kul. Förutom ditt och mitt gäng. Ja. Och det... Nej. Fan vad de ska dåliga fotboll. Du, Fredrik Winter, backen i Bayern som såg så jäkla fin ut. Ser ut att missa resten av säsongen med knäskada. Jobbigt. Tråkigt också. Ja, väldigt tråkigt. Då har vi det sagt. Så här är det. Nu ska vi ta oss till varmare breddgrader. Och han har över 200 matcher för VSK. Och var en av alla hjältar som tog tillbaka klubben till finrummet igen. Men efter säsongen 2023 fick han inte förlängt med klubben. Och tog då sina kunskaper till Gibraltar och Europa Point FC. För att kriga om Europaplatser istället för överlevnad. Vi säger varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Och jag hoppas nu att jag får efternamnet rätt. Filip Troné. Blev det rätt? Perfekt. Tackar. Perfekt. Du bytte alltså ut Västerås mot Gibraltar i januari efter att du inte fått förlängt med din ungdomsklubb VSK. Finns det några likheter mellan Västerås och Gibraltar? Absolut ingenting. Gibraltar är Spaniens gurkstad. Nej, det skulle jag inte vilja påstå. Nej. Det är så långt ifrån varandra man kan komma nästan. Hur kändes det att inte få förlängt med klubben i, ja, nu lägger jag ord i din mun, i ditt hjärta, efter att äntligen ha säkrat ett allsvenskt avancemang? Nej, men det var ju tufft. Riktigt tufft var det. Men det är ju så branschen fungerar, så då får man hitta på någonting annat. Hur var det samtalet? Hur gick det till? Var det Kalle Karlsson som sa att du, tack för den här tiden och alla dina år, dina 200 matcher, men nu när vi gått upp i Allsvenskan så får inte du vara med? Nej, men alltså jag hade ju det lite på känn under hela förra året. Liksom. Jag hade ju ingen direkt roll i laget, liksom, så förutom att jag kom in och sköt hem 6 poäng i slutet på 2 matcher. Men annars så var jag liksom en bänkspelare och förstod väl någonstans att de hade andra planer och ville få in nya spelare. Så jag var ganska mentalt förberedd på att snacket skulle komma, och så kom det veckan innan sista matchen där. Liksom. Så det var bara att acceptera. Hur stressande var det då under pågående säsong att veta att okej, jag kanske inte har någon roll här riktigt och snart kommer det här beskedet? Hur mår man då som fotbollsspelare? Nej, men man mår inte jättebra. Det gör man inte. Speciellt inte när man är i den typen av förening, liksom, där man känner sig hemma, liksom, och man gör allt man kan för föreningen. Man spelar inte bara för sig själv, liksom, utan man spelar verkligen för staden och för märket på bröstet, liksom. Så nej, men det var rätt tufft. Hur svårt var det att inte det fick påverka din vardag, den här osäkerheten som ändå låg över dig? Det var ju, jag vet, nej, det är svårt att förklara riktigt. Alltså, jag försökte vara så professionell som det bara gick att vara, liksom. Och jag tycker så här i efterhand att jag gjorde det jävligt bra. Och liksom, oavsett vad jag hade för tankar, så när jag väl var på träningen så gav jag alltid liksom 100%
ge laget så bra förutsättningar som möjligt för att ta det där steget upp som de gjorde förra året. Liksom. Så här i efterhand så är jag jävligt stolt över det jag presterade, även fast jag var i den situationen som jag var. Liksom. Du säger själv att du kom in och tog hem 6 poäng för laget. Kände du själv att det var ett katastrofbeslut att hålla dig utanför elvan? Liksom? Nej, alltså vi hade ett otroligt bra lag förra året och jag tycker väl att det var otroligt hård konkurrens på alla positioner. Sen tror jag att vissa matcher hade jag kunnat gjort det bättre än andra som spelade från start, men jag fick aldrig den chansen liksom att visa det. Hur var dialogen mellan dig och Kalle Karlsson under säsongen? Varför du var bänkad? Det var väl inte så jättemycket dialog så, utan jag tror liksom det var bara ett tydligt budskap liksom att jag inte riktigt var med i planerna, och en tyst kommunikation kan man säga. Kan du hålla på VSK lika mycket nu i Allsvenskan som du har gjort tidigare? Jag menar, du är ju stor VSK, eller finns det någonting inom dig som liksom det skaver att göra det? Inte just det. Det är klart att vissa saker skaver lite, men alltså jag har spelat i VSK sedan jag var 8 år gammal, med undantag 3,5 år i BP liksom. Så det är klart att jag håller till 110% på VSK liksom och önskar laget all lycka. Men det är klart att vissa andra saker skaver lite. Det ska man inte sticka under stolen med. Sitter du med en sån här voodoo-docka och tänker på folk uppe i Västerås? Att det ska gå dåligt för dem? Nej, absolut inte. Lite spännande på din, ja, jag är ju lite äldre så jag säger fortfarande Twitter, så står din bio: du spelar fotboll i Europa Point på Gibraltar, älskar VSK och har sedan 2024 yttrandefrihet. Vill du utveckla det sista för oss? Nej, men det är alla som har följt VSK genom åren vet ju att det har varit mycket skriverier, det har varit kaos fram och tillbaka, det har varit nära konkurs, det har hänt otroligt mycket saker runt om fotbollen som jag som har varit där genom alla år är medveten om, och alla andra kanske inte riktigt är medvetna om. Ja, det är mycket saker som man har fått frågor om genom åren, men som man har valt att hålla på med tanke på att man vill skydda klubben, man vill klubbens bästa liksom. Men nu när man inte har avtal längre, så ja, då får man väl egentligen säga vad man vill. Så vi får se. Nu öppnar du upp lite grejer här för oss. Vad är det sjukaste genom dina år då i VSK liksom som du kan berätta runt klubben? Svårt att ta fram någonting så här på rak arm, men alltså organisationen har ju varit så otroligt dålig, alltså rent liksom runt omkring fotbollen. Det har ju inte funnits någon form av organisation, speciellt inte de tidiga åren i Division 1 liksom. Allt ifrån att det har liksom... Det har inte funnits mat inför bortamatcher, typ så att man ska sitta på en buss i 4-5 timmar liksom, och sen bara, ja, nu ska vi stanna och käka, men så finns det liksom ingen mat i bussen och sådana där grejer, alltså som bara ska finnas på plats, men det finns liksom inte. Och sen, folk tror att, eller många supportrar tror att vi spelare har liksom styrt och ställt mycket i klubben, men riktigt så har det inte varit, utan vi har försökt hjälpa till så gott det kan liksom, med tanke på att det inte har funnits så mycket annat folk som har kunnat fatta liksom rätt beslut. Så ja, nej, men det är lite som Simon sa i sitt inslag inför matchen nu senast mot Elfsborg, att man skulle kunna skriva det är som en Hollywoodfilm, och man skulle kunna skriva en rätt bra bok om resan från Division 1 upp till är det inte samma skit i hockeyn? Jag följer inte hockeyn slaviskt, men kan läsa mig till att det verkar vara stökigt där också. Vad är det som gör att Västerås inte får ordning på grejerna?
sportsligt? Nej, men det är väl de sportsliga resultaten. Alltså, mm. Ta hockeyn till exempel. Jag är väl inte jätteinsatt i hockeyn heller. Men ja, de satsar ju. De vill ju upp. De pumpar in pengar. De har väl den största delen av sponsorerna i stan också. Men det skiter sig ju varje säsong. De plockar in nya spelare. De plockar in utländska spelare. Men nej, de lyckas aldrig. Och då blir det mycket missnöje. Jag säger inte att detaljen här om maten på bussen var dålig, men du la ribban lite väl högt när du sa att du har yttrandefrihet sedan 2024. Vi behöver mer. Konkret, vad tog Lindelöf pengarna vägen? Ni var ju svintäta. Ni fick ju, det var ju ett pengaregn, ja. Sällan skådat över en fotbollsklubb. Och ändå har de ekonomiska problem. Ja, men Lindelöf pengarna de ligger väl i fickorna på vissa spelare. Jag är inte en utav dem, om man säger så. Tyvärr. Givet den utsikten och de palmerna så kan man ju... Ja, lite men... måste ju landat in där, eller hur? Vad säger du, Robin? Jo, verkligen. En fjärdedel, ja. Tror jag. Ja. Men nej, du, men det var ju... Alltså, ja, kör du. Nej, sorry, kör. Nej, men alltså Lindelöf-pengarna, de spenderades ju friskt alltså, på nya spelare och... Ja, lite. Vi köpte bland annat en sån här och det ska jag inte säga någonting om. Det kanske var bra, men de köpte liksom så här lite rehab-maskiner och så här för några hundratusen och lite sånt där. Men ja, man kanske hade inte behövde ha det i division 1, det vet jag inte. Det är klassiskt när en klubb, ja i det här fallet lite mindre klubb, får massa pengar och så va, nu ska vi vara i massa bra spelare, så har man glömt organisationen och verksamheten. Ja. Det är den som ska liksom byggas upp från grunden innan man börjar ta en rehabmaskin istället. Ja, men du har gjort den här flytten då från Västerås till Gibraltar. Varför blev det just Europa Point? Nej, men jag kände mig, när jag väl fick det där beskedet att jag inte skulle vara kvar, så jag var inte jättesugen att spela någon annanstans i Sverige. Jag hade säkert kunnat spela i många superettanlag om jag hade velat, men jag var inte så sugen på det. Och då har jag min kompis Martin Falkeborn, som jag vet att ni har pratat med tidigare, som håller till här nere. Och på den vägen är det. Han frågade om jag inte var sugen på att komma ner och avsluta deras säsong här nere. Och vi undersökte möjligheterna och nu sitter jag här. Så ja. Men den här skandinaviska satsningen, det är ju fyra svenskar, en finländsk målvakt, en norsk mittfältare och svensk tränare för laget. Är det någonting som gör eko där på Gibraltar? Det är inte så jävla stort. Men att det är, för att tidigare varit ett lag som har kämpat i botten och nu ligger det på en fjärde plats. Det måste vi ändå ha. Det sticker väl ändå ut på något sätt? Ja, men det gör det. Alla andra lag består ju mest av gibraltareser, engelsmän och väldigt mycket spanjorer är det. Så det är klart att vi sticker ut, och det känns som att många av de andra lagen tycker inte riktigt om oss skandinaver. Det gör de inte. De tycker nog att vi är lite för jobbiga att spela mot och att vi springer lite för mycket, tror jag. Vad är det för nivå på grejerna? Topp tre lagen är riktigt bra. De skulle absolut hålla i toppen på Superettan. Det finns otroligt duktiga spelare individuellt. Det finns ju alltså spelare som har flera hundra matcher i toppligor ute i Europa liksom. Men botten är ju katastrof. Det kanske är jag skulle tippa på division 3, division 4 klass på de tre sämsta lagen. Man så det kanske skulle kunna nypa en tröja. Ja, men det tror jag absolut. Ja. Det finns de som väger både 30 och 40 kilo för mycket i vissa lag. Ja, också. Och det gör inte ni. Nej, verkligen. Det är andra problem. Jaha. Men jag tänkte på, jag ska inte läsa in för mycket i din ex-bio här. Men att du säger att du har yttrandefrihet. Betyder det att du inte är supersugen på en comeback i VSK heller? Det skulle ju betyda att du inte får prata då heller.
Jo, men alltså ringer de så är det klart man ställer upp. Jag har ju räddat kontraktet åt dem flera gånger tidigare, så jag kan göra det i höst igen om de önskar. Så det är bara att de hör av sig. Nu har de ju Åslund-pengar. Det är väl dags att sticka ner dem i dina fickor. Ja, men exakt. Jag har inte fått tag i så stor del av kakan tidigare, så jag kan gärna ta lite nu. Du, Hugo Gislen, han har gjort 14 kastar den här säsongen. Han kommer ju från Hoffmans och min klubb i det är ju Lidingö. Du som har spelat. Ja, exakt. De drar in dig för att du bor där. Ja, nej, jag är ju också spelat, men jag tog mig aldrig till A-laget som du gjorde. Nej. Men du, hur bra är Hugo? Han är väldigt bra. Han har verkligen framtiden för sig, men... Ja, det är svårt att säga, så det är inte, jag vet inte riktigt hur. Är de här 14 målen här mot ligan bottenlagen eller? Nej, men många är väl det. Men samtidigt så Hugo är en otroligt duktig fotbollsspelare. Han har en otrolig blick för spelet, han har ett otroligt driv med bollen och en riktigt bra teknik. Så han har verkligen framtiden framför sig, och jag tror att han behöver nog tyvärr ta sig härifrån för att han ska liksom blomma ut och få den potentialen han har att verkligen liksom flyga. Vad tar man sig, alltså, om man gör en svinbra säsong i den här ligan på Gibraltar? Vilka klubbar är det som plockar upp ändå? Vad är liksom det naturliga nästa steget för de bra spelarna? Jag skulle tro att det är spanska, typ spanska tredje ligan för en sån som Hugo. Jag vet att Hugo har intresse från sådana klubbar, konkret intresse liksom. Så i alla fall för en sån ung spelare som han, så tror jag att det är nog det naturliga steget härifrån. Sen vet jag inte om det är det bästa för han liksom, eller om han ska försöka ta sig tillbaka till den skandinaviska fotbollen och liksom fortsätta gå den utbildningen. Men jag vet inte. Alltså, Hugo hade absolut kunnat gå in i en superettan-klubb utan problem, det tror jag. Ekonomiskt, hur ser det ut där nere på Gibraltar? Får ni några pengar? Jo, men det får vi. Men... det är ju samma sak där. Det är ju otroliga kontraster mellan liksom klubbar och spelare. Vi är ju ett gäng i vårt lag som väl har heltidslöner då, kan man säga. Som ni tar hela kakan där. Den du inte fick i Västerås. Ja, precis. Den är... precis. Nej, men så vi tränar liksom, halva laget tränar på dagtid och sen halva laget tränar på kvällarna för att de måste jobba på dagarna. Så det är lite, det är väldigt, fotbollen här nere är väldigt speciell och den håller väl på att utvecklas och har väl en bit kvar tills den är så pass bra runt omkring organisatoriskt och sådär, tills de kan jämföra sig med övriga Europa, om man säger så. När började du sondera terrängen i tiden i VSK? När förstod du att nu är det nog bra att se sig omkring? Det var ju rätt tidigt, skulle jag säga. Men sen, alltså jag är inte blyung längre. Jag fyller snart 31 år och har sambo och två barn. Och så här. Och det är inte jätteenkelt att bara ta sitt pick och pack och dra någonstans i Sverige och sätta sig i till exempel Landskrona i ett år eller något sånt där. Det är jag inte så jävla sugen på. Så jag har funderat inte så jättemycket på den svenska banan, utan det kändes som ganska tidigt som att ska jag fortsätta spela fotboll på någon form av elitnivå liksom, så då ska det vara ett äventyr någonstans där familjen kan hänga på och där vi kan få lite andra erfarenheter och kanske bryta den här vardagen som vi har varit i Västerås de senaste 10 åren. Liksom. Så de hängde med? Ja, men exakt, de hängde med. Vi har en son som är 10 månader och tjejen är föräldraledig, så det passade perfekt för dem att kunna följa med dit. Liksom. Det här är ju lite spännande, för vi har ju pratat om det här innan jag drog iväg på mitt äventyr. Mm. Det här med att man kan göra någonting med sin fotboll. Alltså vi vet ju Sean Sabatkar var i Thailand. Alltså det är ju rätt häftigt de möjligheterna som finns nu. Fabbe i Australien. Ja, Ronaldinho i fängelset. Ja. Ronaldinho var det inte. Det var väl Alvarez. Jo, Ronaldinho i Mexiko, eller hur?
Jävla mäktigt. Ja. Och han spelade ju fotboll där inne också. Precis, det är det jag menar. Ja, ja, ja. Okej, okay, du är där. Ja. Olika äventyr. Ja. Men om vi ska ta realistiska för den vi pratar med. Mm. Så är det ju att det öppnas ju upp möjligheter liksom, att kunna dra till ja, men, Sydostasien och liksom verkligen göra någonting. Och du har ju ändå öppnat upp här för oss att du gillar äventyret. Är det någonting som lockar att kanske göra ett år i, jag vet inte, Malaysia, Filippinerna, Thailand? Alltså vet, sådana lite längre resor bort från Västerås. Ja, men absolut. Det är klart att det lockar. Och om inte annat så lockar ju såklart den ekonomiska delen. Jag har ju aldrig... Jag har aldrig, som vi har pratat om tidigare, jag har aldrig blivit rik på att spela fotboll i VSK liksom, och gnugga på där. Så är det någon gång man ska kanske tjäna lite pengar på fotbollen, så är det väl nu när man ändå har något år kvar i kroppen. Så det är klart att de bitarna lockar också. Mm, härligt. Du, vi ska rulla vidare. Du är alltid välkommen till en Stockholmsklubb som heter FC Samp den dagen du känner för att få till ett riktigt äventyr. Ja, verkligen. Gör det inte. Vi drar igång vår träning idag. Ja, det är så. Ja, visst. Ekvall är med. Fjäll är med. Ja. Så att nu ska vi ut och träna. Så att, det är du yngst. Vad säger du? Att? Det blir en yngst. Nej, vi har några som är faktiskt bara 20 något. Oj. Ja. Men vi snedsteg. Ja, men jag tror att det skiljer nästan 40 år mellan äldsta och yngsta laget. All right, tusen tack för den här morgonen och lycka till ja, med slutspurten i Europa Point. Kör hårt. Ja, och tala tack på. Mycket, använd din yttrandefrihet. Det är ja, det är det värt att kriga det för. Ska jag göra. Härligt. Hej då. Vi är snart i knutarna där så. Tack. Ja, då hör vi av oss. Hej då. Tack. Jag hoppas att han går tillbaka till VSK och så står det så här yttrandefrihet 2004 till 2000 eller 2014 till 2000 vad blir det 2024 till 2025 att han har liksom under en period eller bara ett halvåret nu. Ja. Februari till maj. Exakt. Sen så är det zip. All right, ikväll apropå fotboll kanske får jag ändå säga på lite annorlunda nivå. Ja. Så är det Champions League och bara lyssna på de här matcherna som vi har framför oss. Arsenal mot Bayern München. Real Madrid mot Manchester City. Det är ju två matcher som man verkligen vill se. Mm. Vilken kommer ni välja? Jag har inte bestämt mig. Det är svårt. Det får ju bli dubbla skärmar, vilket jag inte uppskattar. Men det får ju nästan bli det, va? Vem tjänar på att de ligger samt? Det här tycker jag är intressant. Mm. Alla sändande bolag skulle väl tjäna på att en är 19 och en är 21. Verkligen. Jag gillar för sig att det är så här. Därför att man... Och de skulle börja 2045 egentligen. Mm, det skulle de. Det var ju Sean inne på här i lördagsavsnittet. Att det gör fortfarande ont i honom. Ja. Han har gått från 2045 matcher. Du delar inte min uppfattning. Jo, nej, men jag den kvarten gör framförallt att man är trött här. Ja, alltså, den gör ju väldigt ja men så är det ju. Ja, fan vad den gör mycket, eller? Så mycket tillägg också på matchen efter tiden. Så att man får ju aldrig sova. Ja, men jag är ju så här. Jag är ju inte nykär. Utan jag är förlorad i Jude Bellingham. Mm. Och har bestämt mig för ganska länge sedan att jag vill se alla hans matcher. Mm. Oj då. Så jag försöker kolla på alla matcher han spelar. Mm. Han är så jävla underbar att kolla på. Mm. Vilken fotbollsspelare. Jag tror att det är liksom... När han slutar, det kommer bli... Det kommer, alltså... Lever du då? Han har väl 30 år i sig. Ja. Men du vet mina gener. Ja, just det. Sant. Så att jag har... typ 70 år kvar. Så att det är inga konstigheter. Överlever han dig? Han dör för mig. Inga konstigheter. Men, det är så fantastiskt att se en sån fotbollsspelare som behärskar allt på en fotbollsplan. Sen är jag också svårt förtjust i det bygget som Real Madrid återigen har lyckats med. Bygga upp ett lag med Vinicius Junior. Det är han. Det är Rodrigo. Mm. Det är alla de som är. Och snacket liksom när Ronaldo lämnar, vad kommer det bli utav det här? Ja men fan, de bygger upp något nytt storlag igen med gubbar som är unga och precis så jävla bra som helst. Så att det blir Real Madrid för mig. Eller inte Real Madrid utan Bellingham. Mm. Det är en match man har sett några gånger nu. De har ju mötts tredje år på raken blir det ju. Att City möter Real Madrid. Och i fjol var det utskåpning från Citys sida tycker jag. Men nu känns det jämnare på förhand. Och City har några tunga avbräck. Vi vet ju att Kyle Walker hade ganska god kontroll på
Vinicius förra året, i år inte han med. Då undrar man, vem är den där backlinjen som ska hänga med honom? Exakt. Så det är ju fördel Real Madrid på så sätt. Men ja, finns ju andra bra spelare i City. Det blir en otroligt eftermatch. Även i, det blir intressant att se här nu med, för Arsenal. De har varit så otroligt bra i ligan nu länge. Och så klädde de in i det där dubbelmötet mot Porto och var väldigt dåliga. Och jag vet inte om jag köper där i att man, bara för att det blir Champions League-hymnen och att man är där, att man helt plötsligt blir ett sämre lag. Jag tror inte riktigt på det. Så jag förväntar mig att Arsenal ska kliva ut och vara så där bra. Mm. Och då tror jag att då ska de vinna över Bayern München. För där är ju å andra sidan något annat då. Att de har släppt ligan och är helt bedrövliga där. Men kanske känner då att wow, här är Champions League, här spelar ingen roll, här är ingen tabell att titta på, utan här kan vi bara ta den här kuppen i mål. Och att det är ju det enda sättet Bayern kan komma ur den här säsongen med någon heder i behåll, så är det att lyckas i Champions League. Det är ju för första gången någonsin som de torskar mot en nykomling. Mm. De slår rekord i antal förluster och förluster i rad. Alltså det är sånt fruktansvärt ras i ligan. Det som talar emot är väl bara om de har, om de vill rädda den här säsongen. Alltså så länge Tuchel sitter kvar så känns det som att det finns... Men nu vet de att han är borta. Han ska ju lämna. Ja, jag vet. Men det visste de mot Heidenheim också. Ja, men där finns... Alltså, det är så här, avståndet känns ju upp till Bayer Leverkusen. Och kanske något mer där uppe. Är det Dortmund kanske som är tvåa? Att det är så stort. De har liksom ingenting att... De kommer inte vinna ligan. Nej. Men här har de ju faktiskt chansen att vinna. Och de får ju tillbaka, vad jag förstår, sig Neuer i träning igen. Var Kimmich i träning igen. Alltså de börjar få tillbaka några av de som var borta. Mm. Så att jag tror inte att de kommer... Alltså Arsenal är så stora favoriter som egentligen ger vid handen. Det är i ett dubbelmöte, så jag tror Arsenal är favoriter. Men jag tror inte det är... Nej, men det är inte så stora favoriter som att de... Så absolut. Som Bayern uppträder i ligan nu. För där har de checkat ut. Du är lite tveksam till det. Jag får ju se såklart. Och ni kan ju verkligen ha rätt. Men jag tror att det beror lite på vilken inställning Bayern har. För spelare är ju fortfarande ett väldigt bra lag såklart. Och de har ju... Alltså, men om de vill att han ska få vinna det här. Alltså om det finns harmoni i truppen och sånt där. Jag vet att han är på väg. Men ja, det har sett så dåligt ut. Varför tycker de så illa om honom? Alltså jag har inte... Jag har hört lite olika tankar, men det verkar ju vara att han kör sitt eget race, att han inte lyssnar till spelarna, typ. Det finns ju väldigt, nu har inte de funnits med och spelat då, med Neuer som har varit skadad och Müller som inte platsar och Kimmer som har varit borta och sånt där. Men det finns ju starka personer där som vill ha sin vilja igenom, liksom. Och sen så har de ju, jag vet inte, jag tycker inte att de har heller växlat ut det gamla laget speciellt bra heller. Nu är det lätt att säga när man förlorar, men... Det är en väldigt dålig backlinje. Mm. Kane gör ju sitt, med ganska många som underpresterar. Det är ganska många som är sämre än vad de var för 2 år sedan på wingarna och sådär. Så att, det är väl lätt med facit i hand att säga, men de är inte heller, de är inte så bra som de alltid har varit heller. Nej. Haaland fick ju den roligaste sågningen på länge i engelsk TV utav Roy Keane. Att bortsett från hans målgörande så är allting annat, så är han en League 2-spelare. Alltså det är ju otroligt hårt. Ja. Vad menar man då? Alltså i sitt pass? Alltså, det finns ju något tips. Bollmottagningar. När City värmer upp en sån här roll. Ja, just det, den så, där. Så har ju han problem, vilket är inte så konstigt. För alla andra är ju bäst i världen på det där. Och då är det stick i Haaland ut med det han kan. Men han är ju å andra sidan bra på, bäst i världen på det. Han kan. Sen har han ju lite tuffare säsong i år. Mm. Det är ju väl att City inte riktigt kommit upp i nivå. Och han har haft lite skadeproblem. Och ja, varit lite ofokuserad. Men, och de har lite så, han blir lite isolerad i matcherna. Men ja, det där är ju idiotiskt från Roy Keane. Och sen dessutom att Roy Keane har mag och fortsätter ge sig på familjen Haaland. Alltså, ja, just det. Håll käften. Fast han är rolig. Jo, det är. Snacka på. Däremot så en... exakt. Det är lite fräckt att så här, sparka ner farsan och så kommer med ett sånt ganska brutalt uttalande. Det får man ju faktiskt säga. Ja. Att någon, han kanske borde ha lite känsla där. Han sa å andra sidan att han är världens bästa avslutare. Ja, jo. Men apropå Manchester City så är det ju Rodri. Det är ju... Finns det... Eller så här... Finns det någon som är i närheten av han och hans liksom kompetens på den positionen? Nej. Och om man börjar ta, nu kanske stora ord, men i en liksom historisk kontext, så är det svårt att se någon som
eller vilka är det som är på hans nej, nivå? Nej, inte. Fotbollen går ju alltid framåt också. Mm. Så att, nej, men han är helt otäck. Alltså. Han är så bra. Så att det är löjligt. Och han blir bara bättre och bättre offensivt, tycker jag. Ja, alltså, det är det som så. Ja, han bara tar kliv i att han hela tiden är navet på det där mittfältet och håller ihop laget. Men också att han tuffar på och är allt längre fram i banan och behärskar det också. Så att han är, och just han att är de torskar ju inte med honom på planen. Nej, eller? Det är ju galet fart. Gjort den positionen sexy också. Ja. Alltså det hade varit kul om en sån kunde vinna Ballon d'Or, tycker jag. För det skulle verkligen vara nyttigt för den. Alltså det är ju ett... Alltså vinner City-ligan, han kommer inte få den, men då... Eller efter Champions League, då ska han nog ha den. Mm. Mm. Ja, ja. Jo, det ska han. Sen... Vad säger du? Nej, det kommer aldrig hända. Nej. Och då är han ju ändå, han gör ju poäng. Alltså ja, den här exakt. Framspelningen så jävla läcker till Foden. Han gjorde ju både, han gjorde ju, nu ska vi se här, vilken match var det? Mot Aston Villa var det väl. Först gjorde han ju 1-0. Sen den här tvåfotspassningen till Phil Foden. Han har ju sånt, han har ju finessen också. Och det sjuka är att när han kom så tyckte man att han var ganska, inte begränsad, men han spelade ju så sjukt enkelt. Ja. Och det var liksom aldrig någonting framåt att hota. Det som har hänt under honom, under pepp med honom, är ju precis som du säger, häpnadsväckande. Mm. Därför att liksom för varje år som går så tar han steg i det offensiva. Han blir mer och mer av liksom en, ja, inte box to box, men alltså, han blir ju en större och större fotbollsspelare för varje år som går. Så det är ju... Ja, vi gör Champions League-finalen ju. Ja, det är en sån sak. Mm. Nej, det är häftigt. Det är en cool spelare. Mm. Du, de här matcherna drar igång klockan 9 som sagt var. Yeah. Och innan det så finns det möjlighet att rygga Jesper. Mm, det gör ju det. Det är en tisdagstrippel som lever över onsdagen också. Men vi har dagens matcher på kupongen. Vi börjar med ett underspel då i Arsenal Bayern München. Jag tror inte att det blir den här farten i det första mötet, utan lite försiktigt. Bayern München... kliver nog in med känslan att ska vi vinna det här så ska vi avgöra hemma. Det är inte så att vi kan blotta oss här. Och Arsenal är ett ganska... Det är ett defensivt lag alltså. De kontrollerar ju matcher. De är på offensiv planhalva. Men det är inte så att de blåser på i den här typen av matcher. Utan jag tror att de fokuserar på det. På att men få en udda målsegare. Klart att de vill vinna med mer. Men jag tror därför att underspela 3. Alltså under 3. Mm. Vilket gör att... du får pengen tillbaka vid 3 mål. Okej. Är du med? Okej, jag trodde du behövde någon 0,25 där någonstans. Nej, men nej, inte, nej. Det behövs inte. Utan du får pengen tillbaka, du får inte vinsten. Nej. Utan du får pengen tillbaka vid 3 gjorda mål. Men vid 0 gjorda mål i matchen, 1 gjort mål i matchen, 2 mål i matchen så vinner du. Sen tar vi oss till Real Madrid då. Jag tycker City ska lite samma här också. Att Real Madrid plus 0,25, den är stökig för dig, Robin. Hur tänker du där? Men jag trodde det var det du sa nyss, men okej. Alltså hälften tillbaka. Hälften tillbaka om de vinner med 1. Nej, men vad fan? Det är så svårt. Ja, jag förstår det. Men du måste lära dig någon gång. Nej, men så här är Real Madrid plus 0,25. Det innebär alltså att blir det lika i den här matchen, då får du insats plus halva vinsten tillbaka. Halva? Halva vinsten tillbaka. Men vad är 0,25 ut till halva? Jo, halva vinsten är tillbaka. Vid oavgjort. Så vinner Real Madrid-matchen så får du hela. Så det här, City är ju favorit i den här matchen. Och det vet jag inte riktigt om jag köper. Jag tror Real Madrid har bra möjligheter. Och framförallt då att man får en vinst, halvvinst vid kryss också. Men jag tycker att Citys avbräck i den där backlinjen. Och att det också finns ett returmöte där City fokuserar. Så tror jag att Real Madrid har goda möjligheter. Sen tror jag att tyvärr då, för min del, att Dortmund åker på det mot Atletico Real Madrid. De är favoriter. 1,79 får man på rak seger där. Jag var oerhört imponerad av dem i Inter. Dubbelmöte mot Inter. Sen åkte man på en rejäl snyting mot Barcelona. Men det kan nog ha varit lite på grund av det, just urladdningen mot Inter. Sen spöder man Villarreal här i helgen. Så Atletico De Madrid vinner mot ditt kära Dortmund till 1,79 gånger pengarna. Totalt då 5,30 för den här fina trippen som man jobbar över 2 dagar. Oddset är en produkt från Svenska Spelsport och Casino AB. 18 år gäller, stödlinjen.se. Nu går vi på reklam. Han kommer att bli en av världens absolut bästa backar. Bara så att ni vet. Ja. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att ha panik på riktigt. Säg att man tappar den här någonstans. Då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Här inverterade jävla ytterbackar. Ska alla göra det?
Ja, nej men allt man rör vid lite guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sätta sig här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du ju inte säga. Ja. Man känner okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Han kommer att bli en av världens absolut bästa backar. Bara så att ni vet. Mm. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att panik. Panik på riktigt. Säg att man tappar den här någonstans. Då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Det här inverterade jävla ytterbackar. Ska alla göra det? Ja, nej men allt man rör vid lite guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sätta sig här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du inte säga. Ja. Man känner okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Robin är kvar. Verkligen. Jesper är satt på läktaren. Därför att vi har två favoriter till mig. Mm. Får jag ändå säga. Mig. Och till dig. Jocke Åhlund och Frans Johansson. Välkommen hit. Tack. Det är kul att vara här igen. Big Bird. Hur, det var alldeles för länge sedan. Jag har ju varit på dig. Sitter ju hetsar i sociala medier. Mm. När kommer du hit? Mm. Och så nu jag är jag här. Who this? Ja, precis. Men den där jobbiga jäveln som de får skriva. Ja. Du, innan vi börjar prata om musik och turnéer och släpp och sådär, så var det jävligt roligt i veckan. Och här kan ju du och jag landa i hur kul det var. Det var ju att, Jocke, du har ju på något sätt en aura av att vara intellektuell sådär. Och du dök ju upp i en, ska vi säga podd eller webbprogram. Du själv var ju väldigt självkritisk också mot där du kände att din intellektuella aura kanske fick en törn. Törn, ja. Den blev obliterated, säger man väl på engelska. Ja. Berätta gärna hur självkänslan liksom hanterades. Nej, eller fick en smäll. Nu är jag nere i ett hål, nu får jag kämpa mig upp härifrån. Ja. Igen. En lång väg tillbaka. Ja, vad var det ni försökte reda ut där egentligen? Nej, det är svårt att avgöra. Och så är det jävligt svårt att avgöra också utan att börja försöka skylla ifrån sig. Men Per har en väldigt speciell intervjuteknik också. Mm. Han kastar ut djupa frågor och så avbryter han och börjar och bara gör en lappkast iväg till nästa djupa fråga. Så man hinner liksom aldrig. Har du nog kommit aldrig med den? Nej. Om man ska kolla på den nu, Per. Nordmark. Norman. Per Nordmark. Per Nordmark. Ja. Nej, det var jättekul att vara med där. Men det blir inte så bra innehåll kanske. Man sitter och babblar. Det var mycket prat i mun på varandra. Ja, men jag tyckte ändå det var rätt kul. Många tyckte det var kul i och för sig. Men jag tror också att det förhöjdes av hur självkritiskt du var mot dig själv. Ja. Jag kände väl att jag var på väg åt helvete medan jag satt där. Lite som nu. Ja. Nej, än så länge går det nej, jag älskar Per. Det var skitkul att göra det där. Och han är världens gullunge. Och det var roligt. Och som sagt, många gillar det. Men priset man får betala då är att min intellektuella image är helt skjuten i sank. Ja. Och nu får du bära upp det i bandet. Ja, nu, precis. Nu får Frans axla den. Ja. Den smarta i Les Mis Bör. Du Jag satsar på att vara snygg istället. Den smala. Ja, exakt. Den är ledig nu. Är hon det? Va? Nej, jag menar i den positionen i bandet. Någon måste ju vara Sporty Spice. Om man inte Nej, det är Ginger Spice som är tillsammans med han i Formel 1-världen, eller hur? Det här var nytt för mig. Ja, men han i Jerry Halliwell. Men exakt. Mm. Hon är tillsammans med han som är i Red Bull. Vad kul. Som det var lite stök med liksom, inför säsongen. Med någon stämning från någon kvinna i stallet. Jag förstår.
som nu, och så vill de sparka honom. Lite mittostökigt. Ja, exakt. Mm. Och så vill de ju sparka honom därifrån, men han blev kvar och sen så, ja. Vi borde ha ett WAG-segment här. Jag tycker alltid man får lära sig så mycket. Ja. Man får komma hit och vara den intellektuella i rummet. Du, det var nästan ett år sedan senast ni var här, alldeles för länge sedan. Och då... Jag älskar att vi kommer hit. Det här är typ en av de så här spikade stoppen vi gör när vi gör promo. Det är liksom älskar det. Ja, det är svinbra. Och jag vet ni har stavat till fotbollen. Är det 2L? Skitsam. Ja. Vi kan inte göra det. Fotboll är det va? F-O-P-P. Fotboll, ja precis. Fotboll. Nej men alltså, ni är ju stora i fotbollsvärlden. Och jag hoppar direkt dit. Ni har ju en människa som sitter på en mäktig position inom fotbollen. Förbundskapten. Mm. Som älskar er. Mm. Peter Gerhardsson. Ja, alltså okej. Han är helt... Det är, så här, det är det bästa bandet typ. Ja, det... Hade ni koll på det eller? Nej, det är kul att han har så bra smak. Ja. Nej, men vi visste ju det nu innan du sa det. Han gjorde en sjukt kul grej i somras när vi spelade på Wild West. Då spelade han en sån video... hälsning till oss innan vi spelade. Och då så en av våra roddare typ så här, såg det där klippet och löste han på något tekniskt sätt så att liksom precis innan vi gick upp på scenen så spelades liksom Gerhardssons den här liksom telefonhälsningen till oss liksom. Ja, lycka till ikväll grabbar, kör hårt nu där på West och bla bla på liksom storbildsskärmarna inför publiken så, precis innan vi gick på. Det var jävligt jävligt kul. Har vi den Kalle? Gåshuds moment. Jag tror att vi kan kolla på den faktiskt. Ja, fan mäktigt. Ja. Ja, vi är här. Men du Peter, musiken verkar vara ett stort intresse och det ska vi prata om här alldeles strax. Men först har vi faktiskt en liten hälsning till dig som vi kan ta del av här på skärmen. Ja, kan du koppla in hörlurarna här som du har fått? Jag har såna här, vet du. Jag har ju hörapparat. Ah, ja, okej, men du har lite... Det är en hälsning. Tja, Peter Gerhardsson. Ingen. Fan vad grym din video var som skickat oss att somnas. Vi blev så jävla taggade. Hälsnings. Ja, hälsningen. Krig, ja. Starkt skägg jag hade där. Allt gott och hälsningar till dig och lycka till i framtiden. Kram från Jocke och Frans. Hej, hej! Nu hörde du kanske inte så mycket då. Nej. Men han hörde ingenting. Fan, varför håller han hörlurarna här? Less big bird. Just det, ja. Jocke. Man har lagt till mig själv. Det blev så att jag känner igen honom. Men vad, så här är det Jocke Åhlund. Ja, just det. Ja. Nej, men han, det är Ugglan Helge det här. Vad sa du? Det är Ugglan Helge det här. Ja, precis. Ja, lik. Fan, vad grymt. Speciellt med de här runda glajerna. Men hans hälsning var ju direkt efter de hade vunnit. Vi satt och kollade på morgonen liksom. Man hade precis vunnit kvarten. Kvarten, ja. Men det jag undrar, har ni någon, förutom då den här Way Out West-hälsningen, sker bara kommunikationen här emellan? Vi har aldrig mötts. I fotbollsmorgon, det träffas aldrig. Vi har aldrig mötts, Gerhard. Ni har inte det? Nej. Jag har träffat någon lång distans. Faktiskt. Har vi det? Jag har träffat någon på Way Out West någon gång. Ja, med Biffen tror jag. Okej. Okay. Han brukar gå dit. Vem är Biffen? Nej, han är jobbar med oss. Han har varit med här på fotbollsmorgon en gång. Han är så här Häcken, gillar Häcken från Göte. Biffen från Göte. Just han var med. Han var fruktansvärt bakfull tror jag. Efter det är väl han. Jag är säker båda, men jag minns att han ringde in och han var knappt kontaktbar. De hade vunnit någon cup. Det var han som låg nere i sängen. Det var han. Det var väldigt horisontell. Helt borta. Ja, men han är en legend, vad ska man kalla det? Roddare låter nästan för... Det är en term som inte riktigt täcker in allt han gör. Han är en legend i rockvärlden i alla fall. Han har åkt runt med alla band typ och känner alla, både svenska och utländska. Och men... vi hade flytet att han jobbade med oss i somras. Det är ju Biffen alltså. Ja. Vi gör det så ofta vi kan. Bra namn. Han är inte ute och åker med Metallica. Bra namn på jobbet, eller hur? Ja, precis. Ja, eller är det jobbet som ger namnet? Så länge jag har liksom känt han så har han hetat så. Mm. Ja. Jag vet knappt vad han heter. Jag vet inte vad han heter riktigt. Det är, som... kan det vara, är det Thomas kanske? Ah, jag tänker på Johan. Förlåt, jag hoppas det, inte att i fotbollsvärlden här. Så är det ju materialare får ju sådana... Ja, visst. Alltid typ... bestämd får. Bulten. Ja, Hinken. Precis. Jag kommer... Väldigt obrassiga smeknamn. Det är väldigt få i flamenco som heter Bulten. Ja. Bulten. Det känns som väldigt obestämd. Klimpen. Det är jävligt roligt. Gulliga namn. Ja. Alltså. Ni var ju, om inte jag har helt fel, visst var ni i Tyskland nyligen och lira? Berlin. Ja, det var en vecka sedan ungefär. Ja. Eller lite mindre än en vecka. Hur var det? Förra torsdagen. I torsdags. Det var grymt.
var svinbra. Vi var bara där en, för ett gig liksom. Vi gjorde som typ en releasefest där i Berlin på ett ställe som heter 8mm som ligger. Ja, det var skitkul. Ja. Mm, det kändes det lite som att vi hade en releasefest i Stockholm och en i Berlin. Du, ni sa ju en gång till mig att det här är lite grann som ett, men ett kul projekt. Och att det är liksom, ni fortsätter med annat och det är familjeliv och det är allt möjligt som snurrar på. Men min känsla är ju att det är liksom, det håller på att växa sig större och större och större hela tiden. Sjukt långsamt i så fall, som en mossa. Ja, men på något sätt blir det ju det. Liksom, så här, det är ju fler och fler man pratar med som så här, ja men har ni hört Les Big Bird? Ja, det har jag såklart. Och folk som dyker upp typ, där är Biffen. Ja, där är han. Ja, exakt. Fan, legenden. Ja. Big up till Biffen. Ja, verkligen. Och han ser ut som man föreställer sig att Biffen ska göra också. Ja. Men känner ni själv att, nu tror jag att du är lite ödmjuk, men det är att det börjar ta fart. Såg ni det, eller såg ni det här framför er när ni började köra ihop? Nej, jag vet inte. Det var så länge sedan, jag kommer inte ihåg. Men det har ingenting med det att göra för mig. Alltså jag tycker bara att det är så här, det är kul så länge vi kan göra det här som vi på ett sätt som vi tycker är roligt. Och om andra gillar det, så var tråkigt om folk liksom hatade oss kanske. Eller eventuellt ännu tråkigare om de bara sket i oss helt och hållet. Men så det är ju kul, det är ju jättekul om folk gillar oss. Det går inte ner. Kul om det blir fler och fler, men jag är inte så här, min målsättning är inte heller. Jag tycker det är kul så här, som när vi hade releasefest här i Stockholm, nu spelade vi på en båt. Där gick det in 100 pers kanske. Och typ 10 av dem kanske såg oss. För det var så lågt i tak och trångt. Men den typen av spelning jag älskar ändå. Så jag tycker det känns roligare. Jag har liksom spelat på Globen med andra projekt jag har varit med i. Men det är inte så att jag tycker det är roligare egentligen. Så det är inte det som är målet eller planen egentligen heller. Det är bara... Kommer ni bromsa om det blir för stort? Ja, det skulle jag jävligt gärna vilja göra. Jag önskar att jag har den sinnesnärvaron om det händer. Mm. Nej, du vill bara säga att jag inte vill spela på Globen. Ja, jo. Man kan ju spela, liksom, man kan göra 10 spelningar på rad på Göta Lejon istället. Alltså, eller om man känner för det. Eller en spelning. Är det alltså, helt överens om... Men det finns ju väldigt mycket folk runt omkring som hela tiden vill... jag hade en bekant som jobbade på Pressbyrån. Eller en kompis. Ja, såhär. Så alla frågade alltid han liksom så här, ja, vad pluggar du, eller vad ska du göra, något annat, ska du göra någonting annat sen, och så här, så man var på väg någonstans, som att det inte var bra nog att jobba på Pressbyrån typ liksom. Men det är lite samma med det här, vi gör det här, vi är inte bara på väg någon annanstans, jag är jättenöjd som det är. Och ni är helt överens om ja, det fan, Frans, man, nej, vad fan, Globen, ja. Hörde ju av sig igår. Nej, jag tackar, men vi är ganska överens, men det är också att man inte, nu låter det så konstigt att man inte siktar mot någonting, men att man har ingen press från någon annan att vi måste någonstans, utan det som händer, det händer ju. Om det blir större så blir det större på våra villkor liksom. Men ni har ju så också chansen ju... att inte lägga en releasefest på en båt som tar in 100 pers. Ni skulle kunna lägga det på ett ställe som tar in 1000 pers. Alltså det känns ju som att ni... Ja, men då väljer vi nog med att kanske inte... Ja, och då tänker jag, det svåra som det ändå blir, alltså att det är få som kommer dit, det blir en exklusiv skara som kan vara där, kan ju i sig ge en hype. Okay. Ja. Alltså att det blir någon... För vi gör lite både och, vi spelade ju liksom på Orion Teatern här i Stockholm i december, det var inte så länge sedan, eller ja, nu har det gått några månader. Men vi spelar på större ställen ibland också. Jag kan tycka typ att det är kul att göra både och. Mm. Alltså, man kanske inte bara skulle vilja spela på båtar för 100 pers. Nej, det är roligt att man har lite av det på. Det är jättekul. Det är på man. Varje det är cool att det är en väldigt nischad grej man sysslar med. Vi spelar bara på båtar. Och jävla bra på att hantera vågor. Det känns väldigt lyxigt att kunna köra en karriär eller ett band på det här sättet också. Inser ni att ni är ganska liksom i en väldigt bra position där en del kanske som har varit med här gör allt för att få genomslaget. Det är liksom det är det de bygger hela sitt liv kring. Mm. Att få det här breaket. Men ja, det är lättare att bli nöjd om man har liksom realistiska målsättningar. Alltså, om jag, om mitt mål var att bli stor, då skulle man ju nog vara ganska frustrerad. Jag tror inte det heller skulle gå med det här bandet riktigt. Alltså, det vi gör, alltså musikaliskt, är super
konstigt liksom. Mm. Utveckla det, på vilket sätt då? Men då vi släppte första singeln från den här skivan till exempel, den var 11 minuter lång. Ja. Med två rader text någonstans där mitt i. Jättemycket så här feedback på gitarren och ett ackord genom hela låten. Alltså det är så här, det är inte liksom det receptet för kommersiell framgång riktigt. Alltså inte de recept jag läst i alla fall. Men det, vi säger att det här är liksom ett experimentellt parallellt universum. Från och med imorgon så ska ni göra allt det makt på kul för att bli vrålframgångsrika. Ja, den är ju tuff när man är liksom där man är på den närmaste passionsåldern. Jag är mer nyfiken blir man på vad gråhåriga gamla gubbar. Alltså det är så här, jag tror ändå om vi ska försöka bli kommersiellt framgångsrika, då skulle vi ändå göra bättre i att försöka hålla liksom i vår lilla nischen och typ så här, gå in och bråka med, vad heter han, Benjamin Ingrosso och typ försöka få magrutor och liksom får ni vara med i Mello om ni ringer? Det tror jag inte. Vem var det som bråkade med Arvingarna back in the days? Arvingarna, det Popsicle. Var Popsicle. Popsicle var det. För det gav ju jävligt bra. Det bara gav ju en bra. Det fan var roligt att det liksom ekar i historien så typ 40 år sedan. Den händelsen har liksom gett sånt jävla genomslag. Men det borde börja en diss-fight med någon. Ja, för min del så var det att jag gillade ju dem väldigt mycket. Popsicle. Ja. Mm. Ja, hela den, ja men det så här 90-talsmusiken som var där och då. Det var en kul tid. Ja. På Hannas krog var det, va? Mm, ja, precis. Så att det var ju jävligt häftigt. Det var när du föddes ungefär. Men jag har sett det i efterhand. Okay. Men det måste man kanske tycka till och med då att det var lite blöjigt liksom att angripa just Arving. Alltså, jag tycker det var lite som alltså, men de var ju så liksom kaxa mot en tvååring i sandlåd. Alltså, ja, de var Popsicle var, nej men Popsicle var ju så tuff och cool och allting. Mm. Och så hoppar de på ett dansband. Ja. Det är så jävla blöd. Det är väl coolare när man börjar fighta med någon av dem som... De var liksom lite typ större här, då. This Perfect Day eller något sånt där. De var lite större. Men kolla nu, vilka är störst nu? Arvingen eller Popsicle? Arvingen har stood the test of time. Ja, både och. Men, det, men han har också sålt ut sig då i kvällstidningar och berättat om uppbrott och allt möjligt. Sådär. Så att det ju, kostar. Ja. Mm. Och, ligga och det har ju inte Popsicle gjort. Nej, Popsicle var inte beredd att betala det priset. Nej. Hade ni varit, är ni beredda på det? Vi sitter ju här nu och betalar. Ja, exakt. Jag fattar. Vi håller oss på topp. Ja. Båt. Rockstoppen i Stockholm. Tunn luft där. Vilket land är roligast att spela i? Är det fortfarande Tyskland? Det sa ni förra gången. Jaha, sa vi det? Jag tror att ni sa det. Eller var det Frankrike? Frankrike tror jag. Ni sa det. Spanien var kul också. Ja. Alla länder är kul. Jag tycker det var kul. Jag minns vi gjorde en USA-turné. Den var fan kul. När vi kom, sen bara landade i LA och bara, det kändes så jävla off på något sätt. Det var jättekul. Men vänta, nu måste jag bara stoppa er. Det här lilla projektet som inte ska flyga. Ja, men det är Spanien, det är Frankrike, ja, det är Tyskland. Du måste se de ställen när vi spelar. Det är USA-turné. Alltså, det är liksom... Men du måste se de ställen när vi spelar. Det var typ Hannas krog i LA vi spelade. Ja, men det är mäktigt ändå, eller? Ja. Och fullsmetat. Det tycker jag absolut, ja visst. Och då blir ju stämningen... Ja, det är jättekul att folk bryr sig typ på andra ställen än Sverige. Det är kul att folk bryr sig i Sverige också. Men det är ju lite, det känns inspirerande för mig tycker jag. Jag så här får så här, varje gång så fort vi släpper någonting så får jag så här, är det så snubbi på en radiostation i Australien som hör av sig. Och så här, hej, kan man få så här filerna så vi kan spela på vår radiostation. Jag vet inte om den radiostationen har liksom 200 lyssnare kanske, men det är ändå jävligt kul tycker jag. Att det är någon i Australien lyssnar på vår musik. Jag är så gammaldags att för mig känns det exotiskt. Ja, det är det. Det är ändå Det låter som förr. Ja. Alltså, vi tog Roxette Break. Ja, men typ. Ja, precis. Roxette. Har ni kört på Legoland? Legoland. Men var ligger det? I Danmark? Köpenhamn. Jag har aldrig varit där ens. Jag var där med 8 år. Har du gig där? Nej, men menar, det här är ett svar på favoritland du har spelat. Om det är ja. Grym idé. Du borde vara med i vårt band. Festivalesmant. Eller så här, värma upp dem lite grann. Där ute med lite skämt. Ja, jättegärna. Det var Biffens jobb. Men du, så här är det, han som precis var inne här, Otto, han pratade med dig, Frans, om en halsduk. Jag vet, jag ringde till 80 polare igår och kollade om de hade en, så jag kunde köpa en av dem. Du måste göra nya. Ja, men det var jäkligt svårt att få tag i. Jag hade ingen, du hade ingen hemma. Och jag kollade så fort jag gjort så flyger de av hyllan i
jävligt snabb. Hur funkar det med merch? Liksom, vem ligger bakom liksom, grafisk design och allt, liksom, hur allt ska se ut? Och... Jag gör det mesta där. Eller kul. Gör typ allt. Och vad, jag har också jättegod hjälp av en kille som heter Adam Dahlstedt. Som är formgivare och sådär. Han jag kan ju ingenting. Jag står bara bakom och så här backseat driver och säger till honom. Men han rör knapparna på datorn. Och vad får ni liksom mer inspiration till liksom hur det ska, alltså hur ni ska se ut liksom med det grafiska uttrycket? Det finns ju bara en liksom kompass och det är min egen smak. Och sen frågar jag fram så de andra förstås. Mm. Och du brukar inte säga... Nej, men just med halsdukarna var det ju rent fotbolls... Ja, halsduk var ju fan... Det var nästan din idé, tror jag. Ja, det var min idé. Att det göra överhuvudtaget. Som fotbollshalsduk. Det är sant, det stämmer. Det är helt sant. För i sportvärlden så är det värsta som finns, tycker jag, förutom VAR, är ju de här half and half halsduken. Ja, fy fasken. Det är liksom... Vad är half and half? Ja, men det är typ så här, Sverige ska möta Danmark. Så det är så här, ena... Nej! Sverige, andra Danmark. Aha, nej. Och nu... Det är som en popsicle och en Arvingarna. Exakt. Och det är ju det. Det vill man ju ha. Nu blir jag nästan arg. Och det är ju det som den här nya eran inom Svenska fotbollförbundet håller på med. Ah, med en dansk förbundskapten till exempel. Ja. Till det svenska fotbollförbundet. Det är Popsicle och Arvingarna. Ja, verkligen. Popsicle är förbundskapten för Arvingarna. Ja, det är... Nej, tvärtom. Han är fan Arvingarna, vi är Popsicle. Så måste det vara. Det är ändå Danmark. Men vad heter han? Heter han Kasper någonting? Han är Arvingarna. Tänk som Kasper Jan blev sångare i Popsicle. Ja, det är det som händer. Det är exakt det som händer. Och Reinfeldt och hon Möllerberg säger det här är nya eran. Det här är framtiden. Så att musiken skulle... Ännu ett paradexempel på att Reinfeldt kanske inte... alla hästar hemma. Nej, exakt. Och det är fan det bästa. Det är fan, det här är det bästa. Det är det vi ska säga. Varför gillar du inte Jon Dahl Tomasson? Ja, det är ungefär som att Kasper skulle vara sångare i Popsicle. Jag var väldigt nyfiken på att höra det här. Jag är fel person. Det är ungefär som att Axl Rose skulle vara sångare i AC/DC. Och ledare. Som han var det också. Men du, vi har gjort några half and half inom musikbranschen. Mm. Och jävlar. Så får ni tänka till hur hoppas det är samma gubbe som håller upp dem. Hur illa det är. Ja, det är svinmäktig pappa. Gubbe. Ska vi börja med den första då, Kalle? Den där är inte så långsökt som man skulle kunna tro. Jag var värsta Gyllene Tider-fanet när jag var liten. Är det sant? Jag älskade dem. Det var inte noise. De var lite för tuffa för mig, tror jag. Eller jag tror det mer var en hel slump helt enkelt. Jag råkade inte ha någon... noise. Det kom inte i kontakt med dem. Men jag kom i kontakt med Gyllene Tider. Tyckte det var svinbra. Mm. Men jag var typ kanske 11 år när jag gav upp det. Men jag gillar dem när jag var liten. Vilken är den största beef ni har haft med ett annat band? Eller med Per Gessle gärna. Per Gessle har ingen beef med. Vågar man inte ha det för att han är så stor, eller? Ja. Looms large over me. Ja. Plus att jag tror han är jävligt seg i fight. Och man vet inte om han stämmer än. Han är så jävla terrier i en fight. Jag menar fysisk fight. Alltså. Ja, okay. Han skulle springa cirklar runt mig. Kanske det. Bita sig fast. Hitta någon pulsåder. Och så är det så tjockt hår. Det är svårt att nå igenom. Ja, där är vi lika han och jag. Han har fluffat. Du har jävla bra hår trots att du har passerat 30. Jag satsar på att bygga på höjden nu. Ja, jag har de här jävla vikarna. Ja, du har ju bra kalufs ändå. Ja, men det växer ganska bra bak. Ja, det är bra. Nästa då. Det här tror jag skulle kunna vara en bra kombo, va? Oh, det här ni gillar då. Jag har aldrig varit ett fan. Men Frans gillar ju dem jättemycket. Han älskar dem. Du var ironisk, eller? Nej. Jag älskar dem inte, men jag tycker de är ganska bra, ja. Jag tycker de är sjukt roliga. Ja, roliga. Bröderna, de är stand-up-komiker. De är helt grymma. Det är bäst, man kan bara läsa intervjuer med dem så blir du glad. Har ni sett den här intervjun? När, vad heter han? Liam. Ja. När han blir... han sitter på dagis. Det är så alla dagisungarna ställer frågor till honom. Och så har han så här snackar med dem. Alltså, det är så kul. Det rekommenderar jag. Det är dagens YouTube-sökning på alla. Ja, det ska jag göra. Ni vet att han har ju blivit tvungen att lägga av med alkohol och andra substanser och så här som han har tagit. Varför?
Han har kört för hårt. Det börjar bli... Jaså, okej. Okay. Kroppen har tagit stryk nu. Ja, precis. Ja, det blir så när man kommer närmare 50. Sagt här, du får inte fortsätta med något. Jaha. Mm-hmm. Det är väl någon presskonferens där det är en journalist som ställer sig upp och säger så här, jag kommer från den här tidningen i Colombia. Och han bara, did you bring some? Svinsnabbt. Ja, det är snabbt. Ja. De är uppvuxna på... De är så snabba båda två, så ja. Det är så här... Ja, det är sjukt faktiskt. Det är en brittisk skolgårdskvickhet som är svår att toppa. Nästa, jag har ingen koll på det här bandet riktigt, men... Oof, snygg Flying V där. Ja, snygg. Den skulle man ju typ inte tacka nej till. Det här är väl kanon? Jag kan inte säga så många låtar med Mora, men... Ska jag säga en? Ja, nu ska vi ut på tigerjakt. Det är de som gjorde den här, de sätter tungan i underkäken. Och ja, den där kommer jag ha. Till ett träd. Ja, just det. Okej. Okay. Ja. Den skulle ni kunna göra, kanske. Ja. Den där bilden ser ut att ha några år på nacken. Ja. Är, jag tror han kör solo. Är de aktiva nu? Fortfarande? Han kör solo. Jag tror den gröna halvan. Han har gått där. Solo. Fan, vad mäktigt. Ja. Det är kompatibelt, tycker jag. Det här är som Sverige-Danmark, ju. Ja, lite. Ja. Och sen så nästa, den sista... Taylor Swift ja. Hur är det relation? Ja, det skulle du göra. Hur är relationen till Taylor Swift? Jag har ju noterat Färbo. Att det är ju väldigt många, alltså hon är ju sjukt stor bland också bland folk som man inte trodde skulle vara swiftare. Jag är helt chockad. Jag försöker ha så lite kontakt som möjligt med sådana musik. Ja, vad bra. Jag blir på dåligt humör. Alltså, jag blir som en gammal sur jazzgubbe som tycker att det är oväsen. Jag tycker att det är oväsen. Ja. Nej, det är kul. Men det är nog ömsesidigt. Ja. Så vi håller oss ifrån varandra så det går. Får jag fråga bara, jag förstår den inställningen. Men om det dyker upp något som är jättebra, blir man inte extra glad då? Jo, det är bara det att det händer aldrig. Det händer inte, nej. Min dotter... har börjat lyssna på... Man skulle kalla sig en riktig mega superpop. Din dotter gillar det. Vad sa du? Din dotter gillar det. Ja, alltså några låtar dyker upp med något. Ja. Man sitter nästan så här. Men man vill ju vara supportive. Så att man liksom så här, lyssnar på musik. Det är bra med musik. Ja. Du vet, så där, liksom. Men så försöker man sätta på någonting annat. Liksom. Lyssna på det här. Senast nu har jag fått in på lite AIK-låtar. Men, Men det är gulligt att ni ändå lyssnar på musik tillsammans. Hur gammal är din dotter? 9. Så att det är hon har cherish the moment. För att det kommer försvinna sen. Eventuellt. Ja. Min dotter är lite äldre. Hon anser liksom att det här... musiklyssnande är någonting som är helt privat för henne. Jag får inte ens veta vad hon lyssnar på. Jag vet inte om det är för att jag har varit så här sarkastisk och elak och vasstungad så att hon sen till slut har gett upp. Kan vara då det är ju synd i så fall. Jag försöker få henne att sluta vara inne på min Spotify. Utan man försöker säga, finns det någon familjegrej man kan göra? Alltså när det där skiljer sig. Ja. Helt plötsligt börjar du få så här en Spotify som jag... Liksom, ja, det kommer ingen våra där. Det kommer ingen Cardi B, det kommer ingen Taylor Swift. Nej. Det är så jävla nice. Alla som lägger upp så här, det här är mitt år. Eller man bara kollar vad man lyssnar på Spotify. Vad fan är det här? Jag har inte lyssnat på något utav det här. Din favoritartist. Ja, exakt. Det är alltid babblarna för folk med småbarnsföräldrar. Det är bättre än till. Men barn är ju sådana bra såna Spotify-lyssnare också. De loopar ju. De lyssnar ju samma. Så en låt kan ju verkligen spika så här. Om igen. Kan jag sätta på den igen? Värst när man åker bil. Samma låt. Var det på. Min syster hade favorit. Största artist var White Noise. Alltså sånt som får spädbarn och somna. Det var hennes mest lyssnade artist. Mamma. Ja, det är bra i och för sig. Men du, ni är här ändå för att ni är ju aktuella lite, får man ändå säga. Det är nytt album på gång. Vill ni prata om det? Jag vill höra om det. Ja, vi kan prata om det. Vad ska vi prata om? Vi har gjort en skiva. Vi gjorde en massa låtar. De fick inte riktigt plats på en LP. Så vi gjorde en bonusversion kom vi på. Där det finns några fler extra spår. Och de är inte alla de är inte ut på streamingtjänster än. Men det är 6 spår släppta. Och de är på albumet. Det är ganska långa låtar. Det är därför. De får inte plats. Och en del är korta. Men 4 är så här typ 10 minuter långa. Jag älskar det.
Du vet att det blev liksom bara så. De som kan det här med poddar och så, de säger att en podd ska vara som max 16 minuter. Vi är uppe på 2 timmar. Så att jag backar ju er 100% med att köra lite för långt än vad man ska göra. Det är som det korta avsnittet på When We Were Kings, 1:40. Ja, exakt. Och det ska inte flyga. Och jag tror ju alla de som sitter och säger att en låt ska vara, det finns någon magisk... Ja, just det. Ja, men 3 minuter säger de alltid i radion, det är någon sån här gammal grej. Ja, exakt. Ja. Då tänker jag så här, inga genier har ju skapats av att man går på liksom, så här ska man göra, utan man bryter ju loss liksom, och gör sin egen grej. Så därför tycker jag att ni ska stå på er. Ni vet den här skulptören Giacometti, han som gjorde så här pinsmala gubbar, ni har säkert sett dem. Ja. Han sa ju alltid att han liksom försökte, när de frågade varför blir de så smala alltid dina gubbar, så han bara, men jag vet inte, jag försöker liksom kötta på dem, men så jobbar till slut så är de bara så smala i alla fall. Det är ju härligt. Det är ganska roligt, men det är lite så som blev för oss, så här. Vi försöker göra Taylor Swift-låt som är 3 minuter lång, men den bara blir längre och längre och mer fuss och feedback. Man kan säga att det här är ert sätt att markera att vi är inte... Nej, vi försöker, men det blir bara längre och längre. Ja. Rockens Giacometti är vi. Och, det är det tjockaste jag kan. Ja, jag gör så tjocka låtar jag kan. Diamonds, Rhinestones and Hard Rain. Vackert albumnamn. Varför blev det det? Därför att det är vackert. Det är bara därför. Ja, jag brukar lyssna på en podcast som heter, fan heter den nu igen, Rhinestones and Cocaine, som handlar om country musik. Jag är inte förtjust country, men den här snubben som har det är så jävla bra och påläst och rolig, så att jag brukar lyssna på det ändå, för det är som en historielektion att lyssna på dem där. Så det är lite inspirerat av det. Rhinestones and Cocaine. Varför är du inte country? Det känns lite för... ja, men det är som... Det är en lång diskussion. Det är lite så här formellstyrt. Det är lite som blues nästan. Alltså, du, ja, dansband. Du vet ju vilket ackord som ska bli nästa direkt. Alltså, liksom på något sätt, det känns... Det är som en stöp i en viss form. Så här. En formel. Och sen så är det också ofta så här väldigt... fast i och för sig, det kan man nästan börja... Jag kanske kommer börja gilla det. Jag gillar det mer och mer lyssna på den här podden. Som jag kan varmt rekommendera till alla där ute för övrigt. Men det är också allt så här otroligt väl kammal plast i yta. Fast som ta typ så här George Jones till exempel. Eller någon sån namn, ni vet vem det är. Alltså, han har ju så här perfekt så här skyltdockefrisyr. Och så här skevt ansikte visserligen. Men så här plastig kostym och så. Och sen är han det värsta så här pundaralkis... skjutvapen, våldsamma monstret som du kan tänka dig under den ytan liksom. Och så sjunger han så här låtar som är bara slisk och slis liksom. Jag hörde Annika Norlin gjorde sommarprat om country för då sa hon att country, game med country är att det är de enklaste melodierna för att de vackraste texterna ska komma fram typ. Men det kan inte bero på vilken country du lyssnar på såklart. Det är klart, gör det en skitstor genre, det finns ju allt möjligt där. Det finns ju Merle Haggard och Willie Nelson och sådana som är, som är lite mer åt det ruffigare hållet. Och så här, Är han cool fortfarande, Willie Nelson? Eller han något som han är cool. Han är cool. Han har ju en fantastisk röst också. Han finns en hel, jävligt speciellt. När vi var och spelade i Austin, kommer du ihåg det? På flygplatsen i Austin. Då har de liksom en hel på flygplatsen som du har en... Om Hertha Berlin har en grej merch på Berlin. Så de har en hel merch shop bara med Willie Nelson. Bara en därifrån eller? Jag tror det. Jag var i alla fall i Austin när vi var där. Det liksom finns koppar, t-shirts, allting. Man en hel shop. Willie Nelson shop. Men han är så jävla mega om man... Liksom, Taylor Swift borde ta en sida ur hans bok. För han är så jävla mega liksom. Och ändå känns han real. Liksom, han känns inte som att han... Han gör sig inte till för att någon ska gilla honom. Utan alla bara gillar honom. Liksom, han är som han är. Liksom. Han kör sin grej. Hans skruttiga gamla gitarr och hans... fläter i håret och hans jävla haschrökning och allt vad det är. What's not to love? You had me at fläter i håret. Exakt. Du, förutom att man kan lyssna på er här, Fotbollsmorgon, det nya albumet och tidigare låtar och sådär. Om man vill ta del av mer utav Les Big Bird under 2024, hur gör man det? Var kommer ni gigga? Man kan åka till Follan i Stockholm. 1 juni va? Ja. Jag är osäker på datum, sånt där borde man ju kunna. Första, om det är 1 juni. Borde hålla ordning på sånt.
Jag har... Återkommer. Jag får återkomma igen. Jag vet inte vart Fåland ligger. Jag kollar upp det först. Ja, det ligger i Slakthusområdet, va? Ja, precis. Ja. Ja. Och sen gör vi en spelning i Göteborg i samband med det. Samband så spelar vi på lite festival. Vi spelar nu någon festival. Malmöfestival. Någon Malmö... Ja. South Beach-festivalen tror jag heter. Ja. Och sen är det någon som heter Langs Akers 11 i Norge. Vi gör någon festival i Manchester eller Liverpool. Eller? Manchester. Manchester. Så när det är någon i London. Just det. När är den? Det är inte London. Jättemycket gig inplanerade. London är kring den 20 augusti. All right. Det är några gig utströsslade. Vi kollar på vår Instagram om man är intresserad. Ja. Ska jag försöka uppdatera där. Gör det. Det kommer inte vara en superbusy gig sommar för oss. Det är ju sommar, då vill man ju hålla på med annat också. Ja, exakt. Man måste sköta sina haschplantager på bakgården. Och fixa flätor. Jag kan hjälpa dig med flätorna. Ja. Vad härligt att ni vill komma hit. Det är alltid så grymt kul att vara här. Och vi kommer när ni kallar. Ja, vi gör det strax efter sommaren och kollar hur det gick med plantorna. Ja. Så skickar vi en halsduk också. Ja, nu jävlar. Vi har suttit här hur många gånger och sagt att vi ska ta med oss halsdukar. Det ska vi göra nästa gång. Innan jag släpper er så är jag oerhört glad att ni har gett mig ammunition med mitt hat mot Jon Dahl Tomasson. Mm. Så det kommer jag använda. Bra. Och sen så den där tröjan. Jävla cool, den där loggan. Vi konstaterar här utanför. Domus Konsum-loggan. Exakt, är ju den coolaste. Ja, men det är också ett band som har tagit den. Och bandets namn står här på ryggen. Ja. Endless Boogie. Ja, det är ett amerikanskt band som är jättebra. Men det är en svensk kille som är med. Jag tror det är han som har tagit med sig den här loggan till dem. Ja. Det är jävligt bra. Gravplundra en logga, det är ju asmart. Ja, det är grymt. Ja. Det är ju, var ju det enda som var bra med Konsum eller Domus. Det var ju loggan. Fan, jag gillar att de hade den där blåvita varulinjen som bara, allting bara var vitt och blått. Ja. Inga så här färger och reklamiga grejer på paketen. Det var bara... Det var smör och så stod det smör. Och så var det så här mjölk och mjölk. Ja, men du vet, till tvål. Och med så här flingor stod det. Tvål, ja du vet. Fan, jag gillar det. Sovjetisk stil. Ja, väldigt så. Det kooperativa. Ja. Ja, härligt. Tusen tack för att ni kom hit. Ja, tack för tack som fan. Att vara här. Vi är strax tillbaka. Hallå. Kom. Tack där. Icing eller inte icing? Tjenare, hur är läget? Nej. Hallå? I think he's tripping. Ingen fara. Han har bara fått en släng av SHL. Oddset, stolt huvudsponsor till SHL. Han kommer att bli en av världens absolut bästa mittbackar. Bara så att ni vet. Ja. Mm. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att ha panik. Panik på riktigt. Säg att man tappar den här någonstans. Då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Det här inverterade jävla ytterbackar. Ska alla göra det? Ja, nej men allt man rör vid lite guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sätta sig här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du inte säga! Man känner, okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. David Fjäll, Jesper Hoffman är tillbaka efter att ha suttit på avbytarbänken några minuter. Robin Berglund. Ja, det, fan vad det är underskattat. Mm. Eller hur? När är division 5 som du slutar med? Eller är det division 4? Jag tror att man kan snurra i fyran. Nej. Nej, okej. Okay. Det tror jag inte. Nej. Eller ja, du har säkert rätt. Mm. Och vi har med oss Johan Hurtig Wagrell. Välkommen hit. Tack snälla. Hej. Hej. Du har varit skribent för bland annat Café, Aftonbladet och Metro. Parallellt med detta har du pussat med stand-up, skådespeleri, manusförfattande. Och nu ska du addera ytterligare en sträng på din lyra. Mm. Imorgon så släpps Fasad, den första boken i en deckarserie som du skrivit tillsammans med din fru Johanna. Ja.
Vi undrar då lite grann det här med de 24 timmarna på ett dygn. Ja. Du har problem att sitta still. Det kan man väl säga lite grann. Jag har suttit här och liksom snurrat nu. Ja. Bara, när får jag säga någonting? bara sluta tyst, prata då. Exakt. Det är väl lite så snabbt på bara. Mm. Mycket attack i det jag gör. Men också liksom... Jag vet inte riktigt. Det, är bara, det händer väl bara saker. Mm, jag fattar. Tänker jag. Hur... Vad säger de om Kalmar FFs match igår? Nej men alltså, jag skrev det, jag fick mail, vi mailade om adressen hit och sådär. Vad ska jag förbereda och så vidare. Och då sa jag det så, obs, om det nu blir så att det går åt helvete i matchen ikväll så kanske jag inte dyker upp. Skoja lite och så vidare och så vidare. Men det var verkligen, det var trögt att gå upp i morse kan jag säga. Visst var det slarvigt? Ja! För andra matchen i rad. Ja, Gojani känner man inte igen riktigt, eller? Nej, verkligen inte. Alltså, Gojani, Simons grabb. Det är många som man liksom... Inte att de ska dominera, men som man ändå... det är, man är bortskämd som Kalmar-fan. Men man är ju van ändå vid att de ska ha en viss liksom, nivå som de inte har kommit upp i än. Mm. Och sen är det såklart så att jag inte... är så sjuk i huvudet att jag förväntar mig att det ska finnas en liksom, Mileta Rajovic varje säsong. Men nu det är för brett dåligt hittills skulle jag säga. Kan det är jobbigt. Vara det mentala som spökar här? För jag tycker att förväntansbilden på Kalmar har svängt. Alltså nu kommer ni från två bra säsonger här. Visst. Med både under Jensen och Rydström. Och inför den här säsongen så gick det inte att komma undan längre. Då var det inte Kalmar ner på 8:e och 9:e plats i förhandstipsen. Utan snarare där uppe och kanske vid träff och hot om Europaplatser. Ja. Är det tror du som tynger laget? Alltså jag vet inte riktigt hur det ser ut inuti i laget. Men liksom, som fan så har jag verkligen tänkt den tanken. Att det är så skönt tidigare att säga, men 10, 9, det är liksom förhandstipsen. Mm. Men nu har det varit uppe att de snittat på kanske 6, 7, liksom någon hade 4. Det var väl så barometerns hemmaskribent i och för sig. Lirätta, va? Ja, men typ. I år igen. Nej, men verkligen. Så jag tänkte så här, det är ett skifte i år. Att nu på något sätt finns det lite förväntningar på dem. Mm. Och det tror jag inte passar. Ett lag som Kalmar. Hur det... siktar mot trätopparna? Det tycker jag det pratar de om också. Man ska aldrig sikta för högt. För då nej, skit i månen. Ja. Ja, verkligen. Titta inte dit. Du, det här med att Friedrich har lämnat och hans fru inte längre står och vandaliserar GFA. Känns det betryggande på något sätt? Alltså, jag hade ju tagit sånt vandaliserade liksom varje dag i veckan. Om vi hade fått ta kvar Ricardo. Det tycker jag. Det är en sorg att han... som person att han lämnade. Men också som målvakt. För det är så här, uppenbarligen. Så när det kommer en ny målvakt till Kalmar. Så ska det vara en period av liksom, huvudlösa misstag. Och sen. Som i fallet Ricardo. Så går de över och blir grymma. Och kanske årets målvakt och så vidare. Mm. Så att han hade gjort det. Han hade hoppat över. Jag förväntade mig att han var färdig med misstagen. Mm. Och nu skulle bara liksom dominera en hel säsong. Och då drar han istället. Och så kommer en ny målvakt som är nu mitt inne i sin slå bort bollar, tappa in returer, period på något sätt. Jag saknar Petter Wass då. Ja, jag med. Mm. Varje dag. Ja. Jag var på, vi hade release. Vad gör han idag? Han jobbar med, vad fan var det? Det är någonting med liksom miljökontoret eller något tydligt. Det var så här, han jobbar med miljöfrågor. Ja, oklart. Men de vilket bra svar är. Fortsatte inom fotbollen. Nej men han var alltid liksom den som alltså det var jag jobbade som fotbollsjournalist i Kalmar på tidigt 2000-tal. Och då gjorde man ju alltid på den tiden man bara kunde vandra ut i omklädningsrummet i halvtid typ och ställa lite sköna frågor och så. Ja. I min tidning så hade vi Östra Småland som den hette. Då fanns Östra Småland, fanns det i alla tecken eller? Det är fan märkligt ändå. Ja. Att, vilket liksom vad säger man, motsatsen till hybris. Alltså, men verkligen jante. Ja. Att det säger Smålands Smålandstidningen typ eller nej, den finns ju sen. Vi får Östra Småland. Ja. Östern har egen redaktion. Ja, 200 pers. Inte ens Öland. Liksom, det är en helt annan, ett annat landskap. Nej, men det är märkligt. Men då hade vi, man så här, skulle samla lite så här, sköna citat och så. Kortisar. Det inslaget, eller det formatet, hette Bubbel i duschen. Mm. Och det tycker jag, det är liksom
en titel som är 100% småstadstidning, ja. Mm. Eller hur? Ja. Men då var det alltid så här, nästan det kändes som att Vasto satt och tog en cig i halvtid. Mm. Men när man skulle efter matchen få lite sköna bubbel i duschen citat, då gick man raka vägen till Vasto som sa liksom att det här är för jävla dåligt. Eller, man skrädde inte orden och sen kunde man gå till Rydström för att få någon sorts intellektuell analys. Och sen men var man de säger inte samma sak. Ja, verkligen, ja. Exakt. Men du, jag var på Djurgården igår och då kom det fram en pressmänniska och var så här: ni ska inte filma va? För Djurgårdsspelarna vill inte bli filmade. De ville bara ha liksom, ljud efter matchen i mixeringszonen när de är duschade och fixade. Det var inget bubbel i duschen där, inte? Nej. Men jävla tramsigt alltså. Ja, just det. Ingen får se mig innan vaxet är i. Nej, exakt. Enrique Iglesias som har en snygg sida som man måste bli filmad. Så känns det som att vara på Djurgårdens mixade zon igår. Ja, ja, jag fattar det. Du är trams. Ja. Men du, finns det någonting som gör ont i dig när du ser Henrik Rydström i Malmö? Att inte han fick vara kvar och göra det han gör nu hos er? Ja, det gör det. Ja, kan... Korta svaret. Nej, men det är super jobbigt. Men först var det verkligen som att någon gjorde slut med en. När han bytte liksom. Och det kändes som ett så här, svek. Man blev besviken. Och han hade ju lite, vilket han måste ju göra såklart när han fortfarande var tränare för Kalmar, pratat om det som att nu är jag här och jag har ingen plan på att flytta eller så. Och sen en vecka senare: hallå Malmö. Mm. Gick man på det då? Ja. Mm. Alltså det är också det. Men det är också det. Jag hade ingen aning om att jag skulle bli dumpad. Så, men alla andra såg det. Ja, gumman, vi hade väl bra. Så. Men din kollega gick ju just ut ur sovrummet. Jo, men du sa ju. Ja. Nej, men han skulle ju bara hämta en grej. Ja, sina kalsonger. Ja, men så precis så uppenbart var det för alla. Utanför mig. Nej, men så det var ju superjobbigt. Och hela förra säsongen så var det ändå så här. Det var kul när Kalmar vann. Men det var också nästan lika kul när Malmö inte vann de få matcherna. Och det, tyvärr, det, liksom, det blev ju en övning i att komma över sitt ex. När det gick ju svinbra för dem. Och kommer inte vända tillbaka sen då när Rydström lämnar Sverige? För det tror jag att han blir ju ett namn för en lite större scen än så långt som möjligt. Ja, men man inte känna stolthet då? Jo, men jag tror Kalmar, det. Jag tror det. Alltså, det är lite som när man flyttar från Kalmar en gång i tiden. Att man är såhär, jag hatar den här tråkiga stan. Ja. Ska jag bara liksom flytta till Stockholm? Och sen när man kommer till Stockholm så bara, ja, kommer du från Kalmar? Alla känner varandra, eller? Fan, har sluta. Alla kanske gör det i och för sig, men du har rätt i sak. Men sluta bråka med mitt lag. Så det är nog så här, jag kommer nog älska Henrik mer när han liksom tar steget från mig. Men kanske redan när de har Europaspel i sommar. Det är det jag hoppas på. Att då, för då brukar man ändå, eller jag, kunna känna, även om man hatar laget i allsvenskan, när de gör Europamatcher så tycker jag ändå det brukar gå hitta lite sympatier, så även om det inte är ens lag. Så nationalismen är över på något sätt. Ja, men på något sätt. Mm. Nationalismen trumfar lokalpatriotismen. Ja, så är det. Heja nationalismen. Ja, vi har haft en liten beef här på jobbet, i synnerhet han som kommer in nu i rummet och jag. Han heter Otto och har namnsdag idag, så att om du vill säga grattis. Oj, ja, grattis Otto. Jag har suttit och pratat med honom i en timme nu utan att nämna det. Trevligt. Det är slarvigt. Ja. Så här är det. Säger man zonar ut eller zoomar ut? Är det samtal? Alltså det är ju upp till var och en, beroende på om man vill ha rätt eller ha jättefel, skulle jag säga. Nej, men såklart, om man så här, tappar tråden och börjar tänka på annat, då zonar man ut. Men om man vill ha överblick över någonting och se den stora bilden, då kan man ju zooma ut. Exakt, och tappa fokus på det lilla. Okej, okay. Vilket lag tillhör du? Ja, men det är ju härligt att du har liksom efterkonstruerat någon sorts följd. Nej, det var du som sa det. Nej, men det var du som fyllde i så att du ändå fick lite rätt. Nej, men så här, okej, vi står med en telefon eller en kamera som han står med nu. Mm. Och sen så vill du in på detaljer. Vad gör du då? Du zoomar in. Eller? Ja, absolut. Men, och sen så vill du få liksom det stora, breda. Så här.
då zoomar ut. Ja. Nej, men det är inte det du tänkte. Alltså zonar ut är ju när man försvinner från samtalet. Man checkar ut. Men det är det jag menar. Det är ju samma, samma innebörd fast det är två det har nej. Ingenting med att göra. Nej, det är nej, för det är liksom du är kvar i samtalet. Du ser en större bild. Du menar att du missar detaljer, men det man fokuserar på med uttrycket zooma ut är ju att fokusera på helheten. Mm. Så att det blir ju på något sätt, du tappar ju inte fokus någonstans. Fokuset ligger ju kvar va, när du zoomar. Om du har en bra fokusdragare. Liksom. Ja, eller autofokus. Ja, det har jag inte. Nej. Så att det är så här, du är ju lika med i samtalet även om du zoomar ut. All right. Jag kan vi går vidare. Ja, det gör vi. Ja, det är du som är programledare. Ja. Så det är från början. Jag kan ge så här. Det är David 2.0 nu efter borta. Så jag har haft fel. Bra. Men jag kommer fortsätta säga zooma. Ja, bra. Det hedrar dig tycker jag. Ja, tack. Ja. Nu en grej som ändå är viktigt för mig. Det är ju att andra uttryck som jag hävdar är felaktiga. Vi alla spelar i ett fotbollslag. Mm-hmm. Vi kommer sist i en tabell. Då åker vi ur den tabellen. Inte ut från tabellen. Verkligen. Absolut. Man åker inte ut ur en serie. Man åker ur den serien. Ja. Det tycker jag. Men har jag fel nu igen? Nej. Jag har aldrig tänkt på det här faktiskt. Nej. För man blir ju utvisad till exempel. Ut med det där laget kan man säga. Men det är ju det aktiva att man åker själv ut då. Så egentligen är det ju fel i uttrycket att åka ur, för det låter ju på något sätt som att det är man själv som styr över lite grann. Du blir ju liksom utskjutsad kanske snarare ur serien. Så Bayern åker ur i år. Ja. Inte ut. Okej. Okay. Ja, men där tycker jag också att du har rätt. Tack. Ja. Okej, okay, men någonting. Nu kommer du bara liksom säga saker som är ja, som är rätt bara. Men Pontus Wernbloom har ju problem emellanåt, skillnaden på halvlek och halvtid. Ja, klassiker. Ja. Ja, men den är ju är också väldigt enkel. Ja, jag tycker det, men det om ni lyssnar på runt i fotbollsvärlden så kan man säga, vad sa ni till varandra i halvlek? Ja, just det. Här tror jag vi kan göra folk en tjänst och lära folk. Jag tror många inte tänker på det här. Som nej, och för det när jag har gjort mina bubbel i duschen genom åren så är det ju 9 fall av 10 som de säger halvlek om mittenpausen liksom. Mm. Och då när man är 17-årig lokaltidningsreporter med liksom svettigt och så liksom rättar inte du Vastå i nej, det läget. Precis, Petter, om du hör det här, Petter, Vastå. Halvlek är de två man spelar. Det var ju stora skillnader också mellan Vastå och Rydström, va? Rydström sa ju halvlek. Ja, nej, han har nog aldrig sagt fel på nej. Det. Det tror jag inte. När du kommer och säger till Rydström att Vastå sa att det är halvlek så sa det till... Ja, det var varje vecka i bubbelduschen var det så Petter Wallström. Någonting, halvlek, någonting. Ja. Och Rydström, halvtid, Petter. Ja, halvtid. Ja. Ja, det är... ja, men den är ju någonting som man stör sig på. Mm. Eller jag stör mig på. Har ni andra exempel där det blir fel? Alltså, jag skrev ju en krönika om zooma versus zona. En gång i tiden. Och då vet jag att jag började den med... mitt favorit fel när folk säger monotomt istället. Och det är ju bara fel liksom, men det tycker jag låter lite mysigt. Alltså så här, monotont, det är inte så bra, det hör man ju, men monotomt, det vill man det väl ha det bättre. Kan ja, ändra det. Ja, men på något sätt. Så det kanske vi kan föra upp till språkvårdsstyrelsen. Freebase är väl en klassiker också, va? Ja, att det egentligen är Någonting droger. Ja, precis. Det är typ snort amfetamin är freebase. Men man menar ju freestyle. En annan är ju stormens öga. Där många tror att det är som jobbigast. Ja. Nu är det kris, nu är de i... Sant. Ja, de hade det tufft i stormens öga. Men där är det stilt och lugnt och skönt. Ja, just det. Apropå det, en sak som jag faktiskt lärde mig av att ha en redaktör till boken som jag skrivit. Det var att... jag hade skrivit någonting nu i något förhör, säger ja, men nu när du är lite talträngd så berättar jag det här istället typ,
Och då upplyste min så snälla men stränga redaktör mig om att talträngd är ju då tydligen när det bara rinner på. Mm-hmm. Är det sant? Ja, hoppas jag nu inte. Alltså, jag gjorde uppenbarligen fel på det här. Ja. Men jag tror att det var så att, för jag använde talträngd som att säga, det är lite trångt, talet kommer inte fram typ, tänkte jag. Men talträngd är att det är liksom, man har så mycket att säga så att det blir trångt typ. Ja, jag fattar. Ja, vilket och det är logiskt, tänker jag, att det blir, att man känner sig trängd in i ett hörn nästan, och även då verbalt. Man ja, precis. Man målar inte in sig i ett hörn, man talar in sig i ett hörn. Så man säger, det är alla de här orden. Ja, jag står upptryckt i ett hörn. Ja. Ja, den bilden är fin. Hur ska man måla? Ska man måla sig in till en dörr? För på något sätt måste man, jag tänker att man målar ett golv. Ja. Du ska måla det till dörren såklart. Ja, det är målet. Ja. Du, nästa gång du kör liksom en sån Seinfeld-grej, då ska du inte liksom ge bort svaret, tycker jag. Nej, det blir roligare. Det blir 28 minuter, Robin. Du vet, ska du fylla det med för skit? Men, vad är det grejen med det här? Eller kan det vara så här? Ja, så tror jag att det är. Tack för ikväll. Men du, hur känns det då med att du har gjort allt det här och... du har också gjort stand-up. Tänkte så här, första gången upp på en inför en större publik, stand-up. Ja. Kontra första gången ett boksläpp. Vad är mest stressande? Alltså, stand-up skulle jag säga. För skillnaden är att det är så himla direkt. Då såg jag ju alla 19 som satt på Big Ben på Folkungagatan. Mm. Och tittade på mig. Och skulle komma på väg att ge mig direkt feedback. Och jag kunde inte gömma mig någonstans. Nu är det ju bara att jag, i teorin om det blir folkstorm, att jag liksom lägger på... Skicka fram frugan. Ja, men verkligen. Nej, jag har inte bidragit så mycket. Nej, det är drivande. Jag har kollat på fotboll. Och... Jag känner lite talträngd här, jag vill inte prata mer om det. Ja, verkligen. Jag har zoomat ut under hela... Ja, precis. Ja, alla liksom, alla försvar. Nej, men skämt åsido, det är ju svinläskigt fast på ett mer lågintensivt sätt... På något vis. Att nu är det så här, jag fick glädjen på releasefesten i Kalmar som vi hade förra veckan. Att snacka lite med Emil Nouri. Vilket ställe var det? Krögers. Ja, otroligt. Fint. Ja, men jag sa det här är en pojkdröm som har gått i uppfyllelse. Och folk bara, vadå, få släppa en bok? Nej, att få komma in på Krögers och att någon annan betalar ens öl. Ja. Det där, nu, men kul med bok också. Svag pojkdröm. Ja, nej, men det kan man verkligen säga. Men du har inte varit i Kalmar så mycket. Eller? Nej, precis. Ja, titta där är ni. Ja, men jag pratade med Emil Nouri i alla fall, assisterande tränare nu, men tidigare evig högerback. Ja. Och han var så här, vi snackade mycket om att säga det var tränare och kontra spelare liksom, att man kan påverka si och så. Och så frågar han mig om boken och precis samma så här, nu ska den släppas, hur känns det? Så här, är det typ som att säga matchen blåses igång nu eller är den slut matchen typ? Och jag kände så här, det är nog så att jag är tränaren och nu börjar matchen och jag kan inte påverka. För jag får inte heller göra några byten, nej. Jag får inte ens vara med på arenan. Det är lite det, så jag är typ Henrik Jensen som får stanna hemma bara när matchen blåses igång. Och det är ju läskigt. Vad handlar det här, denna spänningsroman om? Ja, men den handlar om att 1995 försvinner en... ung tjej innan skolavslutningen. 25 år senare är hon fortfarande spårlöst borta. Ingen har lyckats komma vidare i det här fallet. Och då när det blir lite så citattecken jubileum kring det här då, det är 25 år sedan och så vidare, så kommer det upp på tapeten igen. Och samtidigt så är det en TV-producent tjej i Stockholm som krisar sen en deltagare i det reality-programmet Big Brother-likt som hon jobbar med. En deltagare hänger sig i direktsändning. Mm. Och för att rädda sin karriär då så måste hon åka tillbaka till sin tidigare hemstad Kalmar och göra en mer eller mindre snaskig dokumentär om det här fallet då. Eftersom kicken där är att hon... kickern, ska jag säga. Han tänker direkt att säga, nu kommer någon skriva. Kickern är en annan person i The Poodles. Han har inte med det här att göra. Men kicken där är ju att då kände hon den här, de gick i parallell klass med hon som försvann. Så det är så här, ett perfekt inifrån perspektiv i den här dokumentären då.
Samtidigt så har vi polisinspektör Elisabeth Hallman som ska få förflyttning till Stockholmspolisen om 2 månader och där försöker liksom sitta av de sista trista veckorna i Kalmar innan hon ska börja jobba i Stockholm. Och av olika anledningar så dras hon också in i det här fallet och börjar nysta och kan inte riktigt släppa det. Spännande. Ja, och då är frågan, vad fan händer? Mm. Och vem gjorde det? Var det trädgårdsmästaren? Alltid. Ja. Eller lever hon? ja, vi ska inte säga något mer om det. Nej, men precis. Det är en serie det, eller hur? Det är en serie, en trilogi där det här då är första delen. Lägligt, kan man tycka. Hur gör man när man skriver ihop sådär då? Ja, men man gör ändå så att man kommer på idén och allting, strukturen och synopsis och så tillsammans. Och sen så skriver jag boken. Mm. Så vi har gjort så att som textmässigt, vi hade någon tanke på att skriva varannan kapitel eller liksom göra sådär ihop. Men jag tog den bollen och sprang lite grann. Mm. För jag kan tycka att så här, när jag läser andra, jag vet inte hur andra duos gör, men ibland kan jag tycka att man känner när man... att det är olika, att det är olika skribenter, stilar. Olika, alltså nu är det nytt kapitel och då är det den andra liksom som använder zooma ur istället för zooma ur och sådana grejer. Ja, eller åka ut. Ja, precis. Men hur var det att skriva med ens fru, med, eller jobba med sin fru? Ja, alltså... bra och jobbigt. Så det blir ju på något sätt... man känner ju varandra och man kan ju förhoppningsvis vara öppnare med varandra än någon man vill liksom tassa på tå för. Men det blir också såklart känsligare. Men jag, för mig har det varit så här, dels så det positivaste, eller det bästa har varit att så här, det har funnits någon att bolla med hela tiden som på ett idéplan har jättemycket smarta grejer att säga. För hon vet lika mycket om idén som jag. Så det har varit en konstant livlina och bolla saker med. Mm. Också eftersom det har varit så att jag har skrivit och hon har haft synpunkter och godkänt eller redaktörat, så man ska säga. Så har det ju funnit en liten sån deadline-press för mig hela tiden. Som jag vill komma vidare för att jag ska kunna ha någonting som hon kan titta på och sådär. Mm. Så att det har ju... nu har det tagit 7 år att skriva första boken. Så, men annars kanske det har tagit 10 år. Mm. Vad vet jag. Nej, men så att det blir sju år? Ja. Kanske inte effektiv skrivtid om man säger så. Ah, okay. Det har hunnits med att skaffa barn och ha de här 24 timmarna på dygnet. Tusen andra jobb. Tänkte mig att det var en sån här riktig pekvinning. Ja, det är jag och Carl Bildt liksom. Ja. Som bara... fast inte så snabbt. Nej, han är ju pissnöbb, ja, exakt. En halv Carl Bildt, skulle man kunna tänka sig. Nej, utan det har varit jätte liksom, pö om pö. För jag inte vet att om den här boken skulle någonsin ges ut. Men om du tar så många år från idé tills den är klar. Ja. Då hinner ju ni... åldras, ni hinner bli föräldrar, ja. Det hinner hända ganska mycket som jag tänker påverkar ens, men hur man funderar och erfarenheter och, ja. Och grejer. Var ni tvungna att gå tillbaka då liksom och ändra grejer utifrån de nya erfarenheterna jag har? Alltså bara det att en flicka försvinner är ju hemskt. Ja. Men kanske om man sätter det i relation till, ja men nu har ni barn. Ja. Om mitt barn skulle försvinna. Alltså ja. Man får kanske en annan inblick i föräldraskap. Ja, men jättebra fråga. Jag tror just den detaljen, jag hade nog inte kommit fram till att skriva om så mycket försvunna barn innan vi fick Betty då, som dottern heter. För hon är 5 år gammal. Så det var liksom, jag skrev de andra grejerna innan kanske. Nej men skämt åsido, det är ju... så att i de här 3 böckerna så vill vi fokusera på lite olika grejer. Det är som man säger, varje bok ska vara en kriminalhistoria som är spännande. Men jag vill gärna att det, utöver det ska vara vad ska man säga, en intressant, givande roman. Så att man skulle i princip kunna, hoppas jag, ta bort liksom, försvinnande fallet och brottet. Och ändå ha behållning av boken. Det är i alla fall målet. Och då i första boken så är det lite fokus på, eftersom det är då 95 kontra nutid. Och man får följa då de här högstadiekidsen i 9:an och gör nedslag där. Och gör också träffa dem som vuxna.
Så det är i mångt och mycket en historia också om hur det funkar att växa upp. Vilka är vi när vi kids kontra vilka blir vi när vi är vuxna? Hur sker det? Vad är det för skillnad på den vi är inuti och den person vi visar upp? Och vilken av dem är mest sann? Sådana saker. Och det är liksom tonårs uppväxt perspektivet hade jag ju redan innan. Medan i nästa bok kanske tror jag att då blir det lite mer fokus på vuxna relationer utöver brottet då. Så då kanske det blir lite mindre högstadiefokus och lite mer hur det är att vara vuxen och gift med någon och sig. Så då kanske det perspektivet passar bättre där typ. Jag fattar. Ja. Jag tror att jag förstår. Du, nu killgissar jag lite grann, men när man svänger av från Ölandsbron och ska ta sig in mot centrala Kalmar så åker man förbi ett hus som är väldigt likt det där. Mm. Vet du vilka jag menar? Du kommer ha det på höger sida. Men jag tror att det är ett hotell som ligger där. Du kommer från Öland. Ja. Och så svänger du av höger. Och så kommer den här Ängsleden kanske kan heta. Ja, Ängsleden typ. Ja. Precis, på höger sida där. Du menar det som är då gamla, vad fan hette det nu då? Det var en skola där någonstans. Alltså det är lite nästan, det är lite mer runt. Ja, men jag tror jag vet. Där var mediautbildningen. Eller så här mediehögskolan eller vad det heter. En period. Nej, det är inte den. Det där är, jag vet inte vad det där är. Det där är bara liksom en generisk klippartskola. Tror jag. Det kanske man inte ska avslöja egentligen. Men det är väldigt likt Falkenbergsskolan då som jag gick på och som är som skolan i fokus 95 då. Så vi kan väl säga att det är Falkenbergsskolan. Ja, det är det. Ja, precis. Det är Falkenberg. Men Falkenbergsskolan i Kalmar? Fråga inte. Alltså det, jag har ingen aning. Nu har hört allt. Ja. Och nej, men, i Stockholm, kork. Det är för fan värre än att säga halvlek om halvtid. Ja, ja men verkligen. Gör om, gör rätt. Ja. Ja. Gör om, skriv rätt. Ja, eller hur. Härligt. Vad kul att du kom hit. Och roligt med boksläpp. Ja, håller med. Och hoppas att det går väldigt bra med det. Kommer du fortsätta med din stand-up-karriär? Absolut. Ja. Vad ser man dig nästa gång? Ja, men då ser man mig nästa gång. Man får nästan kolla på min Instagram. Jag har inte riktigt alla datum i huvudet. Men Johan Hurtig Wagrell kan man bara hitta på Instagram. Ja. Så lägger jag upp det. Gå in där och kolla. Mm. Men antagligen Big Ben. Ja, inför 19. Ja, och om vi kommer dit så är 22. Ja, underbart. Jag säger, när jag kör Göteborg ikväll bara. Ja. På Viva. På Viva. Mm. Gå dit. Ja. Han är svinrolig. Håller med. Förlåt att jag tog. Nej, men det skulle du göra. Och din nästa grej... Efter Göteborg då? Då är jag på Guldkällan på torsdag. I Stockholm. Som du kör. Ja. Oj, oj, oj. Det finns ingen stopp på den här killen. Nej. Härligt. Tusen tack för att ni tittade. Vi ses imorgon. Hej då. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset. Betting online och i butik. Adidas. You got this. Mm.